Varmt välkommen till Stockholm allihop och även ni som är med online till hearingen Synka Mera där vi ska gräva djupt i digitaliseringen av byggsektorn idag. Vi kommer att prata om och med experter och om detta som kallas för digital informationsdelning kan man väl säga. Vi kommer att få höra ett begrepp ganska ofta idag och det är byggbranschens elektroniska affärsstandard. Som är ett slags, vad ska man säga, esperanto för byggbranschen. Hur man kan lära sig att prata mellan olika aktörer utan att för den saken skulle ändra hur man själv gör internt. Och det här kommer vi få höra många aspekter av. Och framförallt ska vi väl prata om hur man kan ta detta till verklighet. Och att det ska bli ännu mer digitalt i byggbranschen. För det är verkligen dags för det där. Jag heter Per-Olof Arnäs, jag är dagens moderator. Jag har jobbat med digitalisering inom transporter. Jag har varit frustrerad sedan 1989 kan man väl säga, över att det inte har kommit längre. Då jobbar jag på ett åkeri extra som transportledare, omgiven av papperslappar. Från golv till tak och från vägg till vägg. Och hemma hade jag en Commodore 64-dator som kunde göra fantastiska saker. Problemet var ju att ingen på det här kontoret fattade hur man skulle använda datorer till annat än att spela patiens och rita blanketter i Excel som man kunde skriva ut och sen skriva på för hand och sätta in i permar. Det var 32 år sedan. Då kan man tycka att det har hänt ganska mycket med tekniken på 32 år och det har det. Det har hänt jättemycket. Problemet är att det har liksom inte tagit sig hela vägen ut så långt som det borde göra. Och därför är vi här idag. För alla här vet ju vilken potential teknologin har. Ni som tittar online vet, välkomna, speciellt välkomna till er som tittar online. Ska vi säga. För ni får inte vara med här och mingla med oss under tiden. Så att jag skänker lite extra värme till er stackare som inte får förmånen att komma hit till Stockholm idag. Men vi kommer ändå att, och även för er som är med online, hoppas jag ge en värdefull förmiddag. Och för att säga välkommen och presentera ramarna för detta så har vi våra två värdar. Vi har Tord Hermansson som är vd för Lindholm & Science Park och Tommy Lenberg som är vd för Byggherrarna. Välkomna. Tack. Jag har fått privilegiet att vara värd för den här övningen. Och då kan man ju fråga sig, vad är det som är så viktigt så att man måste kalla ihop till ett möte 2 dagar innan midsommarafton när folk är på väg till semester? Vi ska stå här. Okay. Och då är det just frågan om digitaliseringen. Och det är nog flera, tror jag, kanske framförallt i det här rummet där ni som lyssnar också, som har varit frustrerade en längre tid. Varför får vi inte det här att lyfta? Och vad vi behöver göra och varför kanske vi som också bygger som branschorganisation ansvariga för mötet idag. Det är väl det vi är väl några av dem, kanske, eller den aktör. Egentligen som kanske har mest att vinna på om vad vi kan få ut för effekter av digitaliseringen. Och det kommer jag återkomma till lite senare. Men som sagt, varmt välkomna till dagens viktiga möte. Väldigt, väldigt viktiga möten. Jag lämnar också över ordet då till Tord Hermansson och Lindholmen och Closer som har stått för själva programmet och innehållet idag. Tack Tommy. Jag är Tord Hermansson och är då vd på Lindholm & Science Park. Och Lindholm & Science Park i det här avseendet är ju två olika saker. Dels är det naturligtvis en geografisk plats i Göteborg där vi har ett stort antal företag och verksamheter som tillsammans utformar det ekosystemet som är en viktig del i utformningen av innovationssystemet och svensk ekonomi. Men i det här sammanhanget är Lindholm & Science Park också mer av ett arbetssätt. Vi är en öppen samverkansplattform, en arena där vi tillsammans kan samla alla aktörer kring viktiga frågor som i det här fallet som Tommy beskriver. Så vi hoppas att kunna bidra och vara en del i hur vi får alla de här aktörerna som behövs för att knyta ihop det här tydligare i liksom det sättet vi vill jobba i just en öppen innovations- och samverkansmiljö. Så med det korta, varmt välkomna och jag ser fram emot en väldigt intressant och stimulerande förmiddag. PO. Stort, stort tack! Ja, det kommer att bli ett extremt högt tempo. Om jag räknar rätt så är det 17 personer som ska prata under förmiddagen här. Och sen har vi en paneldebatt där vi ska summera allt som har hänt. Och de två första då som ska komma och leverera klokskap här, det är Johan Andersson och Anders Forsberg. Johan Andersson arbetar just med den här byggbranschens elektroniska affärsstandard. Och hjälper olika organisationer och aktörer att implementera den här. Trafikverket bland annat och Stockholms stad.
Och Anders Forsberg arbetar på Lindholmen Science Park med just den här typen av frågor. Så välkomna hit. Tack så mycket. God morgon allihopa. God morgon ni på länk också. Vi ska prata om digitalisering och hållbarhet. Det är inte många företag som inte har det på sin agenda idag. Vi var nere på H22 för en vecka sedan, Anders och jag, och det pratas om det hela tiden. Det skapar både utmaningar, men förhoppningsvis också stora möjligheter om vi tar tag i dem på rätt sätt. Så att jag tror att utfallet kommer att bli väldigt mycket beroende på om vi kommer att fortsätta digitalisera var och en för sig eller om vi kommer att samverka i större utsträckning. Så att det är det jag kommer att prata om under den här dragningen. Ska vi se, där hade vi den. Jag ska lägga ut en bild från början också. Där började vi. Okej, vad handlar det om då? Ja, det här med Parisavtal och nu också Glasgow-avtalet är känt för de flesta. 2045 ska Sverige vara klimatneutralt, 2030. Och det finns till och med kommuner och andra organisationer som har en ännu mer aggressiv plan. Så att det är mycket som ska följas upp och säkerställas att vi blir neutrala. Vi ska ha kontroll på koldioxid för transport och material. Vi ska ha koll på byggavfall, schaktmassor och ökad cirkularitet. Det pratas jättemycket om detta. Men också att byggherrar och andra vill ha bättre transparens och kontroll på framdrift och ekonomi. Så det här kräver ju då att man kravställer och har möjlighet att följa upp. Utan spaning, ingen aning. Och som ni var inne på här, Pio, det handlar jättemycket om datadelning. Och är det datadelning då i en sån här stor verksamhet med de här flödena vi har, då måste det vara enkelt. Vad var det du sa, 1968 eller någonting, kanske 78 var det, ursäkta. De här bilderna är inte så gamla, de är tagna nu. Man kan tro att det är Claes Olssons orderkontor från 1952 eller någonting, men det är faktiskt så här som det ser ut ute i byggbordarna med färgglada papper i stora kartonger och där man ska redovisa både avfall och koldioxid och liknande och sitta och stansa in. Unga människor har gått på högskolan och sitter och stansar in vågkvitto i Excel-ark i olika format. Ni har ni åker i, de sitter och nickar här. Ni känner igen detta. Så att vi tror det är viktigt här att vi ser ju och förstår ju allihopa att det här kan ju inte bli någon jättebra kvalitet. Och hur ska vi mäta och vara säkra på att datan är där? Det är stora eftersläpningar och ingen spårbarhet och så vidare. Så det här måste vi komma ifrån på något sätt. När kraven ökar på redovisning så ökar ju också administrationen. Ska vi se. Vad ska jag peka? Där kom den. Då är det jättemånga som ser att så här kan vi inte hålla på och stansa utan vi måste ju skaffa datasystem. Och med lägre kostnader för digitalisering så finns det väldigt många systemleverantörer ute på marknaden idag och säljer in sina lösningar till bolagen för att kunna hantera det på ett bättre sätt. Eller man bygger egna portaler, man gör egna Excel-ark. Man löser uppgifter för sig själv, men det blir ju extra pålagor för alla andra. Och det är inte bara ute i byggbordarna, utan det är ju alla led som man sitter och stansar om de här papperna flera gånger, skulle jag vilja säga. Så minskad administration för sig själv, men mer administration för alla andra. Istället då, för så många andra branscher har gjort sedan många år tillbaka, vi har bland annat Volvo i rummet här, som har jobbat med att man hittar ett enhetligt sätt att kommunicera med varandra. För då kan man sitta i ett och samma system och kommunicera med alla, oavsett vilken kund eller leverantör. Och det gör det hela mycket lättare. Så här kan det se ut. En schematisk bild. Längst till vänster här så har vi byggherrar och olika myndigheter som då har olika typer av krav, lagkrav och regler och rutiner. Så när man beställer, kravställer och upphandlar till byggföretagen så är det inte bara ett sätt utan många sätt. Och vi har sett exempel på att även inom samma projekt så kan det vara kravställning från samma byggherre på många olika sätt. Sen sitter ju NCC och Peab och har lite sina förutsättningar så de här olikheterna de fortplantar sig i värdekedjan. Och de här stackarna, leverantörer och åkerier och underentreprenörer som sitter längst ut på kanten, de har ju en mängd olika varianter att hålla reda på. Det blir jättesvårt att skriva ramavtal för det blir olika hela tiden, projektunikt, och det går inte att bygga datasystem.
Vi har försökt under åren här att, du nämnde det här med BIST, att försöka samverka mitt i här någonstans. Men det är bara att titta på bilden så fattar man att man måste börja från början och spänna igenom hela kedjan. Ska man sopa en trappa får man göra det uppifrån, annars blir det inget bra. De här olika initiativen, det är olika behov man har. Vissa vill ha underlag för fakturer, andra håller på med avfall, bränsleförbrukning. Boverket har nu gått in här med lagstiftning kring det man kallar för EPD, miljövarudeklarationer. Så att de här olika verken och branschorganisationer och liknande, de har en rad olika initiativ för att lösa sin uppgift. Och där är ju ett par stycken som ni ser kanske är likartade färger, men det är väldigt många som har egna initiativ och idéer just för att lösa de här sakerna. Och jag tror Anders du instämmer att vi ser dagliga exempel. Vi var nere på H22 i Helsingborg i veckan och träffade ett antal kommuner. Alla håller på med unika egna lösningar för att kunna ta hand om det här. Så att med tanke på den förra bilden så förstår ni att det blir väldigt jobbigt. Så att med den hastigheten detta går nu, ju närmare vi kommer 2030-2045, ju mer bråttom börjar folk att få. Så att det här tidsfönstret som finns för att kunna samverka och samordna detta på ett annat sätt, det fönstret håller på att stängas. Du pratade här innan om byggbranschens elektroniska affärsstandard. Det är en konkurrensneutral förening som finns också i andra branscher som har jobbat med den här typen av frågor sedan länge. Så byggbranschens elektroniska affärsstandard, eller BIST kan man säga, har väl hållit på i drygt 10 år. Och förklarar man det enkelt vad vi har hållit på med så kan man säga att här ute till vänster så finns det en massa olika typer av leverantörer för både anläggningssidan och bygg. Och sen finns det byggföretag. Så det första vi gjorde, och det är ganska exakt 10 år sedan, då körde vi det första skarpa projektet. Det var på Österleden i Helsingborg vid midsommar för 10 år sedan. Då konverterade vi papperslappar till kommersiell data digitalt. Så oavsett vilken leverantör eller vilken produkt så skickade man in en följesedel till PR i det fallet som såg likadan ut. 2000, och alla sa ju så här att nej men det funkar inte i vår bransch, byggbranschen är så speciell så här, det kanske går i alla andra branscher men inte här, men det gick. Och 10 år senare så kan vi se att vi har kört nästan 2000 projekt, så det verkar det funka. Det är framförallt NCC och Peab som har varit aktiva i detta. Så vad vi gjorde var att vi gjorde den gamla papperslappen digital och enhetlig, och det gjorde då att man kunde skicka in på ett enkelt sätt och underlätta, och jag tror att andra talare kommer att prata om det här. Sen kom Trafikverket in, och med tanke på Parisavtalet så skulle de samla klimatdata och kunna redovisa detta. Och då var ju de jättesmarta, för de såg att här fanns ett befintligt flöde redan upp och sprang en infrastruktur med datasystem och arbetssätt. Så man kopplade på det här med miljödata. Så på den gamla papperslappen då som vi hade gjort digital, där lade man på 2 fält till och så kunde man redovisa koldioxid och schaktmassor och allt möjligt och få det på köpet. Och istället för att sitta och stansa var och en i alla leden och stansa om, så går detta som en röd tråd genom hela värdekedjan. Så under tiden här i BISen och 10 år sedan så har vi ytterligare utvecklat, och det pågår hela tiden. Fler produktgrupper, fler tjänstområden och också ökad funktionalitet. För detta är tänkt att inte läggas på toppen någonting, utan vi ska frigöra tid men samtidigt öka kvaliteten på det vi håller på med. Det finns en rad olika stödsystem beroende på vad man jobbar med och var i kedjan man befinner sig. Så att mycket av det här är redan på plats. Med hjälp av en enhetlig standard så kan man istället för den här färgglada bilden som vi visade innan få till att all den här typen av data som olika aktörerna önskar, det kan erhållas då på den gamla papperslappen. Och så kan man ju plocka ut den data man behöver, men man behöver inte göra olika varje gång. Så man plockar ut från informationen det som både utifrån de här olika men även på de enskilda arbetsplatserna eller ute på kommunerna. Och då har man också möjlighet att kunna kravställa från början av processen och spegla den generiska kravställningen hela vägen för att underlätta för alla aktörer att göra på ett sätt. För det enklaste sättet att göra det enkelt är att göra det enhetligt. Det är vår erfarenhet.
Och inte minst att göra det enkelt för de mindre aktörerna. Detta ska inte bara funka för de stora bolagen Skanska och Peab och liknande, utan här måste fungera för alla, för vi kommer behöva alla leverantörer också i framtiden. Det viktiga här också att förstå är att det här förändrar ingenting i själva med produktionsmetoder, kreativitet och bygga bättre och snabbare eller i affärsmodeller. Utan det här handlar bara om att vi skickar data mellan varandra på ett enklare sätt än vad vi gör idag. Samma data som vi redan skickar nu. Och det gör då också att man kan fånga information och lägga all tid på uppföljning, avvikelsehantering och förbättringsarbete. Istället för att man försöker hitta data och skapa underlag för att se var vi befinner oss. Här får vi verklig data och i realtid. Och det tror jag Fredrik Bergman från Stockholms stad och också Peter Sundgren kommer att berätta mer om under sin presentation. Tack för mig. Så, hörs jag? Då ska jag ta över, försöka göra en sömlös utgång här efter Johan och ta fram en av de bilderna han visade och vrida den på det här hållet. Det var från vänster till höger vi såg kravställan börjar. Vi behöver titta på vad är det som ligger på våningen ovanför här. Vad är det som gör att det här fortplantar sig på ett väldigt ostrukturerat sätt i värdekedjan? Jo, vi ser att det är många aktörer som följer i värdekedjan, men det börjar faktiskt redan uppe i pyramiden i regeringskansliet. Där har vi ett schema som ser ut så här, en matris. Vi har alltså en organisation där vi har olika politikområden, och egentligen är det så här att till exempel det här med schaktmassor och dieselförbrukning som räknas om till CO2-ekvivalenter, det skär tvärs igenom alla de politikområdena. Det skär igenom olika verksamhetsområden som behöver bli mer koordinerade när det gäller att ställa krav. Om vi tar det här med dieselförbrukning till exempel som Fredrik kommer berätta om, så ser vi att det hör hemma genom infrastrukturdepartementet och Trafikverket. Det har kopplingar till Finansdepartementet som också har kopplingar till bostadspolitiken. Det har också kopplingar till miljödepartementet och slutligen till innovationspolitiken. Så att här behöver man också jobba med ett fokus på det man pratar om idag, som är single data gateway, eller leverera information på ett enhetligt sätt till en brevlåda. Vi måste göra det enkelt för branschen att leverera till en och samma brevlåda istället för tre eller fyra olika brevlådor digitalt. Så att så här ser det ut, och detta behöver vi liksom adressera, om att vi behöver synkronisera den här processen redan tidigt. Så att det är också mycket därför som vi också har valt det här begreppet synka mera. Givet den verklighetsbeskrivning vi nu ser, så känner vi att vi behöver samordna, vi behöver ha en samverkan tvärsektoriellt. Därför har vi också då valt begreppet synka mera. Vi tycker att det passar lite grann på den vi befinner oss i. Så att, ja, så där ser det ut. Nu lämnar jag över till nästa talare. Stort tack och en varm applåd till Anders såklart också. Så nu har vi fått lite ramarna och bakgrunden till det enorma myrstacken av relationer som finns i byggprocessen. Och vi ser ju alla att det behöver ju synka mera, såklart. Precis som Anders sa här nu. Jag ska också säga en ordningsfråga för er som är med digitalt. Det är ett extremt högt tempo här, så vi har inte möjlighet att släppa in några frågor nu under förmiddagen. Vi kommer att ha en paneldiskussion sen. Där kommer vi möjligtvis kunna släppa in några frågor också. Men det kommer också att poppa upp mycket frågor under tiden folk håller sina föredrag här. Och vi ska göra vårt bästa för att få med så mycket som möjligt. Men de frågorna ni skriver i chatten, om ni skriver frågor, kommer vi att fånga upp såklart. Och är det så att man kan adressera dem på annat sätt, så kommer vi att göra det. Vi kommer att skriva saker efter det här eventet och publiceras och så vidare. Så att vi kommer inte att glömma bort frågorna istället, även om vi kanske inte har tid att svara på dem live här idag. Nu ska vi än en gång få träffa Tommy Lenberg, vd för Byggherrarna. Och du ska berätta lite mer om kraven på Byggherrarna. Varsågod. Mm, tack så mycket. Tack. Ska vi se. Att Lindholmen är en, det finns en arena, och det gör vi också. Jag tänkte bara ta lite grann kring byggherrerollen. Och det är inte bara hos
oss eller i våran organisation som är byggherrar. Vi har Kattis här också. Du har också medlemmar som agerar som byggherrar. Och någonstans i det så kan man ju se, regeringen pratade ni om. Det här är ju någon form av ekosystem. Och det är lite grann katten på råttan, råttan på repet, repet på slaktan och så vidare. Det är en lång, lång, lång kedja. Och frågan är, vart börjar den? Och det kommer vi kanske komma återkomma till också. Vad jag vill lägga på den här för, det är liksom på något vis, det är ändå någon form av ekosystem där vi hela tiden ser att vi har krav på oss att rapportera. Och väldigt mycket så att säga är sprunget ur, alltså på projektarenan, byggherrens roll som tydlig kravställare, beställare när det gäller både organisering, genomförande, upphandling och så vidare. Det är därifrån vi vill kunna lyfta information vidare upp. Och här är det naturligtvis, hur fångar vi den här informationen vi behöver, det är den kunskapen, den fakta som finns. Här har vi, och jag tror vi har en tradition av att vi har inte en tradition av att mäta och följa upp och göra analys. Vi har en ambition av att vi kastar oss över ett projekt och sen så avhjälper vi det som blir fel. Och där har vi hjältarna. Och sen så går vi in i nästa. Och då är det nya konstellationer och sen så är det full fart igen. Och jag tror att vi måste börja jobba på ett helt annat sätt till den som vi står nu. Och framförallt, då har man väl ingen nytta utan någon digitalisering. Det är väl bara besvärligt. Man rycker ut liksom och löser problemet. Men någonstans så tror jag vi behöver bli mer strukturerade. Vi kan naturligtvis börja då ställa krav på projektnivån. Sen är det ju också att den här informationen behöver vi också ha på branscharenan. När vi möts mellan olika aktörer och tittar på vad är det som funkar, vad behöver vi sätta in åtgärder, vad lär vi oss av den aggregerade information vi kan lyfta från projekten. Vad funkar bra, vad funkar mindre, vad kan vi sätta in, hur behöver vi jobba tillsammans, hur kanske måste vi utveckla våra affärsmodeller. Är de anpassade till att dela information när vi kanske har byggt modellerna på att vi ska sälja informationen till varandra. Om vi ska dela den då så kanske vi börjar tjäna pengar på något annat. Det kanske också är därför som man kan fundera på varför lyfter inte digitaliseringen i vår bransch? Vad är det som hindrar den? Är den kanske till och med ett hot? Och det måste vi fundera lite grann kring. Och sen så övergripande då, så om vi tittar på, det är samhället, alltså både myndigheter och annat. De ställer krav på en aktör i branschen och det är byggherren. Som ska se till att regelefterlevnad, lagar, egenskapskrav och annat, att det uppfylls. Och i det här så kommer vi att se här som säger då, krav på ytterligare rapportering. Om vi nu ska uppnå de nationella målen och annat. Och då kan vi inte hålla på och sitta och läsa de här olika lapparna. Det är bra med olika färg, det är enklare att sortera dem. Men det kommer vi inte att klara ut av. Utan det är det här vi ska använda digitaliseringens kraft till. Nu ska vi se. Nu pratar jag för länge kanske, men jag har en enkel liten bild. För oss handlar det väldigt mycket om resurseffektivitet. Och det handlar både så att säga om de mänskliga resurserna. Hur får vi det mesta och det bästa så att säga det är ju egentligen liksom att analysera, alltså dela kunskap med varandra och liksom att vara kreativ. Då tror jag att liksom människor kommer till sin rätt. Istället för att, så att säga, hålla på att sammanställa och jaga information. Utan liksom att resurseffektivitet genast dels mänskliga resurser, de materiella resurserna. Det är så tydligt att nu både de vi ska uppnå, det ska vi bara titta nu. Nu kostar det dessutom pengar, det skenar ju. Vi måste liksom, vi har inte råd att slösa längre. Och sen utifrån ett globalt perspektiv så har vi inte råd med det. För det klarar inte klimatet utav. Utan vi måste ha en större resurseffektivitet också på de materiella resurserna och slutligen de finansiella. Nu börjar ju pengar kosta pengar igen och det är väl ungefär som det kanske ska vara. Det är väl den här tiden, det kommer nog inte komma tillbaka på ett tag, att pengar är gratis. Och då handlar det så att säga om, och resurseffektivitet kan man ju samtidigt säga det, är man inte resurseffektiv då slösar man. Vi måste sluta slösa på mänskliga resurser, på materiella och finansiella resurser. Vi måste se till att vår produktivitet ökar som andra branscher. Och vi måste se till så att säga att kvaliteten, vi har för stora avvikelser och brister. Sen om vi då definierar kvalitet som överensstämmelse med kraven så kan man fundera på, ja det kanske är kraven det är fel på.
Men att vi liksom mötas här, ha en dialog och diskutera. Och då handlar det faktiskt om att vi måste faktiskt ha kunskap. Vad innebär kravet som vi ställer i utförandet? Ska vi ändra kraven? Vad innebär så att säga de uppdrag vi ger och de beställningarna? Funkar de idag? Premierar vi rätt typer av affärer, företag, kompetens? Eller är det liksom priset som är avgörande? Eller är det faktiskt att andra egenskaper som kanske är viktigare? Och då handlar det, tror jag, väldigt mycket om att vi måste bli transparenta med varandra på ett helt annat sätt. Vi måste se vad saker och ting kostar och vad vi förbrukar. Och vi har också jobbat med, dessutom nu så har vi också byggföretagen med. Vi har tagit fram något som heter projektkvalitetsindex, alltså processmätning på PQI. När man då går ut och ser till att de som jobbar i projekten, hur upplever de att det här projektet, allt från yrkesarbetare upp till byggherre, ombud och hela vägen, för att få in fakta. För vi kan inte bli bättre om vi inte mäter och följer upp. Och avslutningsvis då, det här kan vi bara lyckas med. För nu kommer här, det var bara ett exempel. Nu ska vi fånga data för att kunna göra klimatdeklarationer. Det måste vi göra på ett smart sätt. Och det var väl som jag sa också här, att när den här lagen skulle komma, att jag förväntar mig att det här är någonting som branschen nu tar fram och jobbar med. För att det här kommer att vara ett krav från oss beställare i framtiden, att en byggnad ska också ha med sig en klimatdeklaration. Och så såg jag det. Det här har ju branschen levererat. Jag brukar oftast klaga på branschen, men nu måste jag säga det. Yes, så där ska det se ut. Det fanns ju en standard. Det går ju att använda detta. Man har gjort det i 10 år. Och nu gäller det bara så att säga att det här är bilder på fåglar. Nu måste vi lyfta i flock. Det går inte att enstaka individer eller organisationer gör det här. Det här behöver vi göra tillsammans. För det är när vi får skalfördelar och kan skala upp det här, det är då vi kommer att se effekterna av det. Så, tack så mycket. Hoppas inte jag gick över min tid. Stort tack. Och det är en kraftig metafor det här, lyfta i flock. Vi hade ett litet förmöte jag och Tommy, och det skrev jag med stora versaler i mina anteckningar efteråt. Otroligt bra bild av vad som behövs för att dra igång en standard och få den att flyga då, på riktigt. Vi ska nu lyssna till någon som har gjort detta tidigare. Sveriges kommuner och regioner har nämligen brottats med liknande frågor för ganska länge sedan, och de har löst dem. Så att nu vill jag välkomna Kerstin Wiss-Holmdahl. Du kommer sen att följas av din kollega, men det kan vi presentera honom strax efter. Och du är förbundsjurist på SKR. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Och en varm applåd. Vi måste applådera. Varsågod. Så, tack så mycket. Då ska vi se här. Så, Kerstin Wiss-Holmdahl heter jag som sagt, och jobbar på SKR, och vi har ju haft ett antal och har lite olika verksamhetsutvecklingsprojekt. Och ett av dem som jag har varit involverad i då handlar om en digitaliserad inköpsprocess. Och som sagt, allting är ju för att vi ska skapa en mer effektiv process, vi ska ha mindre administration och i slutändan få mer pengar till kärnverksamheten. Det som är viktigt för oss att göra. Så att det har varit ledstjärnan, och vi har samverkat med andra aktörer på området, och framförallt så började vi ganska kraftigt tillsammans med staten. För allting hänför, det här låter väldigt gammalt, väldigt länge sedan, men det var faktiskt budgetpropositionen 94-95 där man sa att nu måste vi effektivisera mer och med stöd av IT. Och då bildade man något som heter Toppledarforum. Och Toppledarforum var då Finansdepartementet som då tillsammans med dåvarande, vi hette ju då Kommunförbundet och Landstingsförbundet och så var Statskontoret. Att här ska vi göra en stor satsning då för att direkt få en mer effektiv inköpsprocess. Upphandling, från upphandling till med fakturaprocessen. Och det startades upp och det var väldigt höga ambitionsnivåer, och vi började då kom igång kanske 95-96, och sen så jobbade man i det här projektet fram till 98, och då klev man nu, det var inte längre ett projekt, utan då var det någonting som skulle vara en naturlig del i vår verksamhet, och därför så fortsatte vi organisationer. Nu är det då vi på SKR, och vi samverkar ihop med DIG, Myndigheten för digital förvaltning, Upphandlingsmyndigheten och Kammarkollegiet. Men som jag ska visa snart så är även privat sektor väldigt involverad.
Vad det handlar om är ett koncept som kallas SFTI, Single Phase for Industry. Det är alltså ett sätt att vi har ett gemensamt gränssnitt gentemot offentliga sektors leverantörer, så att köpare ska kunna handla tillsammans med sina leverantörer på ett väldigt enhetligt strukturerat sätt. Och därav det här begreppet en enhetlig, en single phase to industry. Och vad det handlar om i botten är ju, om ni såg den här förra bilden, att istället för att ha väldigt många kopplingar och olika lösningar så har man en standard som är liksom basen för den här utväxlingen av meddelanden. Och den här utväxlingen av meddelanden på vårt område så handlar ju det om att det är prislister, elektroniska kataloger som vi säger. Vi skickar ordrarna elektroniskt, vi får tillbaka fakturor och matchar ihop det på ett effektivt sätt. Så slipper man väldigt mycket manuell handpåläggning. Det handlar ju om en standard i botten och vi började på en internationell standard som fanns från början som vi sedan har anpassat till svenska behov och svensk lagstiftning. Och i det arbetet har vi också då haft med privat sektor. För det är ju så här att vi är tre parter. Det är vi som offentliga köpare, det är leverantörer till offentlig sektor och det är naturligtvis systemleverantörerna. Så att hela utvecklingen och förvaltningen av standard har varit ett gemensamt arbete kan man säga. Och det är ju så också att vi har väldigt höga krav av olika slag. Innehållet ska ju vara inte bara det vi köper utan det ska ju vara etiskt och hållbart. Och vi har haft möjligheter då att kunna lägga in de koder som behövs för att nu kunna göra de här olika uppföljningarna. Så där har vi väldigt mycket likheter. Om vi sedan tittar då på varför vi har gjort det här och hur vi har gjort det. Så är det ju så att när man ska gå ut med någonting som är en verksamhetsförändring så är det alltid en viss tröskel. Och det betyder att om man inte har en lagstiftning i botten så betyder det ju att vi måste ha en legitimitet för att ändå nå ut med att det här är bra. Och då har vi haft glädjen att kunna samverka, att det har varit vi på SKR, det har varit staten. Det har också varit just privat sektor med de viktiga aktörerna. Alltså många av då varutjänsteleverantörer, deras organisationer, IT-systemleverantörer som har varit villiga att implementera det här. Och ibland har krav också enligt upphandlingar. Men sammantaget så den här legitimiteten att kunna gå ut, vi ska gå ut till våra medlemmar, men även att leverantörerna inte bara känner kravet i upphandlingar utan också själv vill effektivisera på sin sida har varit jätteviktigt. Så legitimiteten och att vi har då de här enhetliga rekommendationerna. En stabil organisation är viktigt. Vi håller på fortfarande, det här började tidigt, men nu finns det mesta på plats. Vi har en kommunikation som jag vet ni är intresserade av också, som heter Peppol, ett EU-projekt som har blivit jättebra. Det är hur man utväxlar meddelanden, alltså olika slag av meddelanden. Och det är inom Europa, men det är även nu i andra världsdelar, till och med Australien, Singapore, Japan och så vidare. Så att vi har en struktur, en kommunikation. Och sen är det naturligtvis meddelanden som man ska skicka på det. Om vi då tittar på lite strategier, ja det var ju naturligtvis vad vill vi uppnå, vad är mål och syfte? Det är jätteviktigt när det är verksamhetsutveckling så att säga. Hur ska vi göra det? Vilken samverkan behövs? Och hur kan vi stötta det på olika sätt? Så att tydligt definiera varför vi gör det här är väldigt viktigt. För det räcker inte att med att vi säger att vi har den legitimiteten, utan det är också att verksamheten ska förstå och vilja göra det. Genom att vi också har det här stödet på ledningsnivå så skapas det också resurser för det. Därför att det här gör sig ju inte självt, utan alla projekt vet vi kräver oftast en insats ekonomiskt och resursmässigt personellt. Så den får man ju då om man då har en stöd i ledningen så att säga. Och tittar vi då på vad ledarskapet är, alltså jätteviktigt. Men sen har vi det här operativa också, det här som ska göras så att säga. Och jag är glad att vi har haft en god organisation för det där vi har kunnat involvera då de här olika parterna så att även privat sektor har varit med och systemleverantörer. För det är väldigt viktigt därför att det här ska vara en win-win situation och det får vi om vi ser vad ska vi göra, på vilket sätt ska vi göra det, hur når vi ut med det och sen att vi just har samverkat i de här frågorna. Det har varit oerhört viktigt och vi har fortfarande en om man säger i botten en stabil organisation,
Men sen är det naturligtvis inte lika mycket utvecklingsarbete. Det är en väldig skillnad på den digitala utvecklingen då och nu, och vi har standarder på plats och så. Men det har varit en resa som har varit viktig, och vi har de här målen som vi har definierat. Vi har, kan nu utläsa att vi har uppnått också effekter. Vi ser genom uppföljningar och enkäter liksom att man uppnår de här just ökad ramavtalsfrihet, man köper på de produkter som vi ska handla, det är miljömässigt korrekt och så vidare. Så att den här digitaliseringen har gett oss så mycket både i verksamheten, och där kan jag säga att det är många i verksamheten som inte vill gå tillbaka till gamla arbetssätt, utan i början kan det vara en tröskel, men sen har man tyckt det varit bra. Men sen är det också, förutom dagligdags, att man också då har den här möjligheten till uppföljning och styrning som också är så viktigt. Så att sammantaget så ett gemensamt projekt för att uppnå såna här saker och att tänka lite strategiskt då i början, men även operativt stödjare under tiden, är väldigt viktigt. Med det ska jag lämna över ordet till en kollega på SKR. Tack så mycket. Och verkligen, digitalisering, det för ju med sig skalbarhet. Precis som du sa, att det är en liten tröskel. Man måste lära sig jobba på lite nya sätt, kanske skapa lite nya rutiner och sådär. Men när man väl har gjort det så kan man kopiera det där utan att det egentligen kostar så mycket. För att kopiera digitalt är väldigt, väldigt billigt. Det vet alla som har höll på med Napster när det begav sig. Nu ska vi gå vidare och prata om just digitalt ledarskap. Felix Krause från Sveriges kommuner och regioner. En varm applåd. Felix är programansvarig för digitalisering inom tillväxt och samhällsbyggnad. Så du ska prata vidare om hur ni har jobbat med det här på SKR. Tack så mycket. Sådär då. Då ska vi se. Yes. Felix Krause, programansvarig för digitalisering inom tillväxt och samhällsbyggnad, arbetar också med fastighetsfrågor, så jag har lite en fot i båda delarna så att säga, och har arbetat med det under ett antal år. Det vi arbetar med just nu kan man säga på avdelningen för tillväxt och samhällsbyggnad inom vad det gäller mitt område då, digitalisering, så är det att vi försöker hitta lite grann våran roll i, vad ska man säga, det stora spektrat av organisationer och, oj, nu smetar ni iväg. Sådär, nej, där. Så, är att vi har tittat på vad vår roll ska vara inom den kartan egentligen som finns med olika aktörer, innovationsprojekt, statliga myndigheter, ny lagstiftning och så vidare. Och det har vi tittat nu på under en period, och vi kommer fortsätta titta på det mer och mer under tiden framöver. För vi vill hitta vår plats på den kartan, men vi vill också hitta andra, vad vi tycker att andra organisationer ska befinna sig och vad vi tycker att de ska göra. Våra medlemmar då, som jag kommer att prata en hel del om, kommuner och regioner, har ju en stor mängd data som vi samlar in och arbetar med, och som vi egentligen sitter på. I många fall gör vi inte mycket med den informationen, just det avsedda, men det finns mycket mer man kan göra. Och det är många olika typer av data vi samlar in. Viss data är ju för vår myndighetsutövning så att säga. Alltså det kan handla om olika lov och liknande, bygglov eller olika miljölov så att säga. Och annan lagstyrd data som rapporteras in vad det gäller till exempel olika hållbarhetsmål och liknande. Men vi har också data kopplat till det faktum att vi är fastighetsägare, vi är infrastrukturägare. Och vi är beställare av dessa. Hörs jag dåligt? Oj. Sådär. Ja, nu hörs jag mycket bättre. Förlåt. Men jag hörde så pass bra så att alla är hemma. Ja, toppen. Nej men precis, vi är ju också då fastighetsägare och infrastrukturägare. Och där samlas in och rapporteras en stora mängd data. Och det här är ju någonting som vi har tittat på då förstås i förhållande till standarder, och vi har funderat mycket kring hur ska vi arbeta med standarder på ett sätt som samlar sektorerna, och hur ska vi arbeta med det här då i förhållande till den lagstiftning som finns och så vidare. Och det vi lutar åt nu kan man väl säga, det är ju som sagt ett pågående arbete, det är att den typen av information
som styrs av lagar där det finns sektorsmyndighet som har ansvar. Där ska också sektorsmyndigheterna ta ansvar för den typen av information. Att de också ska ansvara för att ta fram och utveckla och förvalta den typen av standarder. Men så, det är ju en önskedröm kanske från vår sida, och det vet vi att det kommer kanske inte hända i första taget. Det är ju någonting som vi hoppas på, men vi realistiskt förstår att det kommer kanske inte ske i första taget. Det är också ganska typiskt oss på SKR att kanske peka på staten och önska att ja, men därifrån vi vill ha pengar, vi vill ha ansvarstagande och så vidare. Och det har vi kämpat för i många år inom många områden, och vi vet kanske att det inte alltid händer så som vi vill av diverse olika skäl. Det här som vi tänker då handlar ju egentligen framförallt då inom sådana områden som berör myndighetsutövning eller annan lagstiftad information. Vi har fortfarande stora delar av informationen som då inom till exempel fastighetsförvaltning eller annan beställande av fastigheter eller infrastruktur där vi kanske inte tänker likadant. Men som jag är inne på så sker ju inte alltid detta. Det är inte alltid aktuellt, inte alltid möjligt, och vi vet att hjulen tuggar ibland långsamt. Så att då tycker vi att det är fantastiskt att diverse olika branschorganisationer kan ta det här steget och samla sig och ta fram standarder tillsammans som kan föra utvecklingen framåt. För vi har ju inte tid att dröja längre. Vi måste börja arbeta med standarder som täcker inte bara den egna sektorn utan även tittar uppåt och neråt i värdekedjan. För att för det här ska funka så måste vi få med hela kedjan, precis som vi har pratat om tidigare. För att det ska funka så krävs ju då förstås att vi har en bred representation. Vi måste lära oss att inte bara titta inom den egna sektorn, utan vi måste titta på hela kedjan och få med oss personer från alla delar av den kedjan. Och det är inte alltid lätt att veta heller vilka alla delar i den kedjan är, så vi måste samverka och titta på det tillsammans. Och för att det här ska funka då, så behöver man ju också en långsiktighet i arbetet. Och där så tittar ju vi från SKRs sida väldigt mycket på det i vår bedömning av liksom hur tycker vi att det är lämpligt att standarder tas fram. För oss är det oerhört viktigt att det finns en långsiktighet, att vi ser att för att vi ska kunna titta på en standard och tycka att den är bra, då måste det vara en stark organisation som bedriver standarden. Därav tycker vi förstås att det är käckt om statliga myndigheter tar ansvar där det är lämpligt. Men i övriga fall så tycker vi förstås att en stark branschorganisation som kan ta ansvar för en standard är en bra spelare. Då tycker vi också förstås att det är viktigt att den här standarden är öppen. Det är ju någonting som vi tittar mer och mer på. Det är kanske en självklarhet för ni som sitter här. Vi har sett flera exempel på där vi liksom pekar på standarder i lagstiftning och liknande som faktiskt kostar pengar. Och det är ju rent ut sagt odemokratiskt att vi tar betalt för den typen av informationsstandarder. Så det funkar ju inte. Och det är ju ett successivt arbete som vi håller på med. Det har pågått under många år och det händer mer och mer nu. Jag skulle till och med vilja påstå att det nu har vi kunnat under många år skörda många fördelar av digitaliseringen utan att behöva tänka så jättemycket på hur vi gör det. Men nu har vi kommit till den punkten, inte nog med att vi är på väg in i en recession och det börjar bli allt dyrare och dyrare. Det är därför extra viktigt att vi tänker smartare och att vi arbetar med standarder just för att få bort de här onödiga kostnaderna, den onödiga administrationen. Och det här är ju någonting som händer nu, och det ser vi ju här idag bland de talarna som är här och det vi ska föra under resten av dagen, att det är någonting som pågår, det är någonting som funkar. Men för att det ska funka så är det ju också viktigt att vi är modiga, att vi committar till standarder, att vi faktiskt börjar arbeta med dem och att vi som organisationer är beredda att förändra våra arbetssätt. Det är ju faktiskt så att för att anpassa sig till en standard, om man inte råkar ha precis alldeles rätt från början, så krävs ju ett arbete. Man måste börja arbeta om, man måste börja titta och använda på sin information. Och det kräver ju mod från våra organisationer. Och det kräver också en commitment förstås. För att det här ska funka så krävs det också en bred implementering. Och det gäller ju både då inom hela sektorn men också upp och ner i kedjan. Och det är så vi måste arbeta och tillsammans försöka sprida det arbete som görs.
Så. Men jag tänkte också dra lite grann för, här kring just hur vi arbetar på SKR och så. Bortsett från vad Kerstin drog innan. Vi arbetar ju på olika avdelningar så att säga. Hon är jurist och jag arbetar på avdelningen för tillväxt och samhällsbyggnad. Så att vi har ju lite olika saker. Och det är kanske lite trist att börja prata om, men vad gör vi inte? Jag pratade ju tidigare om att vi tycker att standarder ska förvaltas och utvecklas av organisationer som har en styrka, en långsiktighet och kommer att fungera under en lång tid framöver, så att man kan lita på att standarden finns kvar. Många gillar att titta på SKR och säga, ja men kan inte ni utveckla standarder? Ni är ju precis en sån organisation. Och det kan vi inte, kan vi säga direkt. Det är jättemånga, vi får jättemånga innovationsprojekt och liknande till oss som vill att vi ska göra det här. Men vi är generellt sett inte den typen av organisation. Vi är en branschorganisation, vi är en medlemsorganisation och vi stöttar våra medlemmar. Men det sker framförallt genom policyarbete och liknande. Så att det är ingen idé att titta på oss i de här fallen. Sen finns det ju förstås undantag. Så, men vi är en stor organisation och många arbetar på olika sätt, men det är den generella inriktningen. Sen med det sagt så är vi jättegärna med i många av de här arbetena. Vi stöttar gärna de här arbetena för vi ser att de är oerhört viktiga. Utöver det så arbetar vi ju väldigt mycket med att stärka våra medlemmar och det sker ju inom alla grenar av vår organisation. Vi gör det genom att ge ut olika guider och vägledningar, peka på hur man ska arbeta i upphandling för att arbeta smartare, göra bättre beställningar så att leverantören också kan leverera rätt och ha bästa möjliga förutsättningar att göra det. Och vi arbetar också då för att i större utsträckning tillämpa öppna standarder. Att vi fokuserar på att arbeta med så brett tillämpade standarder som möjligt. Förstås allra helst vill vi se internationella standarder, gärna från EU eller liknande, eller om det finns på en högre internationell nivå. Men annars nationella standarder av olika slag, eller branschstandarder då, så att säga. Så vi ser gärna att den här utvecklingen fortsätter framöver och vi ser fram emot att få se mer av de värdena som vi faktiskt kan få in av det här arbetet. Så, tack så jättemycket för mig. Stort, stort tack. Och vi ska, den var rätt bild fram, ja. Stort tack för det. Nästa talare har, precis som jag, sett all administration i sin bransch. Och han brinner för att effektivisera just byggbranschen. Peter Sundgren har jobbat i NCC-koncernen sedan 70-talet i olika roller. Välkommen upp, en varm applåd. Och idag är du senior rådgivare åt NCC och kommer att prata om hur man kan göra det enklare. Det stämmer bra. Och jag jobbar alltså med produktions- och administrationsutveckling på NCC. Och idag då så har jag blivit ombedd att berätta lite om mina erfarenheter av digitalisering i byggbranschen. Och de erfarenheterna de bygger egentligen på det vi har jobbat med BEAST, byggbranschens elektroniska affärsstandard. Det är vår grund för det vi jobbar med. Och det jag kan konstatera det är väl att det viktigaste för oss det är egentligen att vi har en och enhetlig standard så att vi kan bli effektiva när vi jobbar med våra projekt. Och vi har ju föregångare som fordonsindustrin och dagligvaruhandeln och så vidare. De har lyckats med det där så att det borde vi också kunna göra. Jag roar mig lite grann med att göra ett litet diagram som inte är vetenskapligt. Med lite känslan av hur mycket lägger vi ner på administration i byggbranschen. Blickar vi tillbaka långt före min tid, men någonstans i början på 60-talet. Då lämnar man ett anbud, man skrev ett kontrakt, man byggde, man besiktade och så var det klart. Otroligt enkelt. Sen har vi byggt på den här administrationen långsamt. Vi hade 90-talet och det var mycket certifieringar av kvalitet, miljö, arbetsmiljö som drog med sig ett antal underlag som vi måste lämna som är nog så viktiga och byggherrar, kunder har också insett att jag behöver lite mer, jag vill veta det här också och det bygger på och det bygger på och till slut så får vi någon slags topp som vi måste liksom bryta någonstans för att hinna med att vara produktionseffektiva, klara av att leverera till rätt kvalitet och så vidare. Så vi måste liksom hänga med på båda sidorna och då tror jag att digitalisering är en otrolig möjlighet. Att faktiskt kunna plocka bort en hel del av administrationen.
Det finns några grundläggande bitar tycker jag för att det här ska fungera. Det är framförallt att vi har branschgemensamma artikelnummer, det vill säga att vi kan använda och definiera en produkt hela kedjan igenom, från projektering via anbud, kalkyl, vidare in i produktion, och vi kan leverera till våra kunder tydligt vad är det för material vi har lämnat, som också kan vara ett underlag för att backa tillbaka som byggherre och fundera på vad var det som var bra i den här byggnationen, hur ska jag göra nästa gång när jag projekterar, jag får erfarenheter. Och som Johan tror jag det var sa tidigare, det är otroligt viktigt här att vi inte lägger till utan att vi faktiskt förenklar, att vi utnyttjar digitaliseringens fördelar som finns. Och trånga sektorn skulle jag vilja säga, det är arbetsledare, produktionsmänniskor ute i bygget. Där rinner det iväg pengar om vi inte sköter det. Vidare har vi alltså samma data alla i kedjan. Och jag kan ju säga att jag vid ett stort antal tillfällen har suttit och diskuterat vilka är rätt data, var har fått det här ifrån, vad är det för bakgrund. Det tar vi, och så kommer vi ingenstans. Vi sitter och diskuterar det istället för att fokusera på det som verkligen är viktigt. Jag tror att det kommer driva för att vi inser att vi sitter tillsammans, alla i kedjan. Vi kan hjälpa varann. Vi kan alltså på det sättet skapa en möjlighet att faktiskt bli mer produktionseffektiva. Och i BIST fall så handlar det om som kallas orderkvitto, där egentligen all kunskap eller alla fakta finns. Det är någon form av, kan man säga, ett digital följesedel. Det är olika benämningar på samma sak, men där kan vi då förutom pris och mängd även skicka med miljödata, transportdokumentation. Vi kan använda det här till underlag för övrig dokumentation som man kanske kommer överens, mycket kopplat kanske till produktionseffektivitet och de bitarna som är rent kopplade till byggnation. Men det kan också vara vissa specifika uppgifter som en kund vill ha, så kan man lägga till det just för det projektet också. Det finns fria rutor att jobba med i orderkvittot. Så att de där bitarna, det är där vi har så att säga kärnan i det här med digitalisering, ser jag som byggare. Och det är en koppling, tror jag, i framtiden mellan BIM och BIST för att det här faktiskt ska fungera. Sist men inte minst när jag pratar om det här, det är att jag tror att vi kan bli mycket mer attraktiv arbetsgivare och bransch. Det är inte så där höjda kul om man har gått 5 år på, som civilingenjör, och sätta sig ner med de här lapparna som Johan visar högvis eller Excel-ark, och det är framtiden. Vi måste liksom kunna presentera något helt annat om vi ska få folk till våran bransch. Nu tänkte jag bara lite snabbt gå igenom vad är det vi kan få från våra leverantörer, vad är det vi använder i byggprocessen och vad är det vi kan lämna över vidare till våra kunder. Tittar vi på projektering så tror jag att kan vi få in miljödata från våra leverantörer så kan vi på ett helt annat sätt jobba med att skapa bättre miljöval redan i tidigt skede. Tittar vi på kalkyl så ser jag som en självklarhet att vi kommer ha kopplat både pris och CO2 i kalkylerna. Och från det då underlag vi har så kan vi börja fundera på alternativkalkyler där vi kan se vad blir det för konsekvenser när det gäller CO2, vad blir det för konsekvenser med pris, göra en avvägning. Och då är min förhoppning att i framtiden så kommer ni som är våra kunder ställa krav som är kombinerade vad det gäller CO2 och pris för att driva utvecklingen. Tittar vi när det gäller BIST så på inköp som jag upptäckt när vi kör, det kräver fullständiga avtal och ni kan inte ana vilka brister vi har i branschen. Vi diskuterar långt, långt efteråt vad var det vi kom överens om. Med hjälp av BIST känner jag att vi kommer otroligt mycket närmare målet. Sen kan det finnas produkter som vi faktiskt inte har tänkt oss från början som behöver komplettera, men det är ett otroligt lyft. Och det får inte hindra att vi kan ha olika affärsupplägg. Standarden måste kunna medge olika former av affärsupplägg. Och vi kan istället för att diskutera huruvida det var rätt pris eller inte som var i våran
vårt avtal ska vi börja mer jobba med systematisk avvikelsehantering. Vad kan vi göra för att förbättra branschen? Tittar vi på produktion så kan man säga att vi lägger ett ganska standardiserat och tydligt ansvar när vi jobbar med de här orderkvittorna. Det finns en mottagare. Har vi till exempel en reklamation, ja, då trycker man på en knapp. Då får man upp vilket orderkvitto. Vem är hos leverantören som ska ta hand om det här? Och sen är det bara dra av det och berätta. Vad var det för fel? Jätteenkelt. Som är ofta när vi lever i vår gamla värld. Vem ska jag ha tag i? Hur får jag tag i den här? Och vidare. Och framförallt kan jag känna ibland att arbetsledare ute vet faktiskt inte hela innehållet i hela vårt avtal. Det vet inköparen och få personer. Och därför uppstår det missförstånd också. Tittar vi på kvalitet, det finns en spårbarhet som är otrolig när det gäller att använda orderkvittot. Och det borde vara en bra erfarenhetsbank till dig, Tommy, på byggherrarna att kunna jobba med. Och den springande frågan här just nu, det är ju liksom, hur ska vi klara av att mäta CO2? Och här finns det också tydliga möjligheter. Och faktiskt är det så, mäter vi inte så kan vi inte veta om vi halverar eller vad händer med CO2-mängderna som vi jobbar med. Vi måste kunna mäta, annars har vi ingen aning. Transportdokumentation fungerar också jättebra. Vi kör nere på Västlänken i Göteborg. Kör vi den här transportdokumentationen och jag tror vi pratar om kanske ett antal manår som vi slipper manuellt arbete genom att jobba med VIST. Och de som jobbar med det där tycker det är mycket roligare att bara titta, kan det finnas möjligtvis några fel, än att sitta och sortera lappar. Så det är enorma mängder på vissa ställen där man kan tjäna in tid och pengar. Tittar vi lite på arbetsmiljö så skulle man kunna i det här systemet som inte finns framme, man skulle kunna ha förarbevis, skicka med det i det här orderkvittot. Man skulle kunna ha besiktningsprotokoll på maskiner och ställningar och så vidare. Det skulle kunna gå med leveransen. Man skulle kunna ha info om kemiska produkter som kanske också bör ligga i leveransen av materialet och så vidare. Så man på ett enkelt sätt hittar och kan handha sån typ av material och produkter. Alla de här bitarna kan man säga, de får vi ifrån leverantör till oss och vi kan skicka vidare till kund det som erfordras eller det som önskas. Det finns en grej som går andra vägen. Det är våra byggares leveransplaner. Där öppnar vi upp till leverantören för att visa våra framtida kommande behov i en leveransplan. Så att de på ett säkert och bra sätt kan planera sin produktion. Och den leverantören kan plocka alla sina byggentreprenörer och se sitt schema och därigenom få en betydligt bättre bild hur jag ska lägga upp min produktion. Och det kommer, tror jag, innebära att vi får bättre leveranssäkerhet, kortare ledtider och mindre lager. Mindre lager kan man fundera lite grann på just nu i kristider, vad som är bra och inte bra. Men ja, tänkte jag bara avsluta så här att jag tror att jobbar vi med det här så blir vi alla vinnare och vi kommer få mer väg eller per hus för pengarna. Men ska vi uppnå våra miljömål så är det faktiskt lite bråttom. Vi ska halvera till en viss tidpunkt. Vi ska ta bort det helt till 2045. Då får vi faktiskt starta nu och se till att vi kan mäta och att vi gemensamt jobbar mot samma mål. Tack! Stort tack Peter. Och det är ju så när man först datoriserar något, det vill säga man gör det man redan gör på papper och penna fast man gör det i en dator istället. Då måste man ju se till så all data kommer in. Det här var en fantastisk tabell. Jag ska också säga att alla slides kommer att ligga på lindholmen.se efteråt. Så att ni som satt och fotade här, ni kommer att kunna få en bättre version efteråt. Och ni som har tagit screenshots via Zoom då. Och när man har datoriserat, det vill säga man har skapat en digital version av den analoga processen, då händer magin. Det är då det händer. För då kan man
sen när man har digital information som då är lätt att kopiera, den är lätt att få tillgång till. Du behöver inte lägga den i ett kuvert och skicka den eller gå med den till någon. Det är egentligen ointressant att prata om meddelanden och original och de här typen av termer som finns när man pratar om papper och penna. Utan antingen har man tillgång till information eller så har man inte tillgång till den. Antingen har man rätt att ändra eller så har man inte rätt att ändra. Det är egentligen det handlar om. När man väl får in det där och sen slänger in lite AI i mixen och lite algoritmer och sådär, ja, då kommer man att fatta mycket bättre beslut. Och det är då man kommer att få den här effektivitetsökningen som alla pratar om. Så det är inte bara det att man lägger mindre tid på att vända papperslappar, utan sen kommer man också att kunna komma åt den här lite mer svåra dimensionen, det vill säga kunna jobba på andra sätt, fatta bättre beslut, tänka på ett helt system samtidigt till exempel. Trots att det då kanske är lite för komplext för oss människor att förstå, så är det inte det för en dator. Och om 10 år har vi kvantdatorer som tjänst och då kommer vi att kunna göra ännu coolare saker. Believe me. Och nu ska vi gå vidare och titta på hur det här fungerar i praktiken. Vi ska se på en video från Göteborg där man just har börjat jobba på det här sättet och höra lite grann hur det går till. Vi måste köra med transportdokument, har Trafikverket sagt. Alla våra massor, jordmassor. Och det är mycket steg som ska hela tiden göras. Det är liksom ja, arbetsledare, chaufför, maskinist, tippen och så ska tillbaka. Så det är väldigt många olika steg och administrativt arbete. Största problemet är pappersarbetet framförallt. För det är väldigt mycket fram och tillbaka med papper. Det är så många moment i bara en order. Framförallt att få tillbaka ordrarna när uppdraget är färdigt. Och då blir ju hela flödet till själva betalningen så långdragen. Utmaningen i det här projektet är ju att vi ska hantera väldigt mycket schaktmassor. Och att vi har ett krav på oss från Trafikverket att vi ska hålla reda på vart vi kör alla de här massorna och varifrån de kommer. Vi var ju redan tidigt inne på att vi måste hitta en effektiv lösning för att sköta det administrativa arbetet som det innebär. I NCC har vi ju arbetat med BIST under en ganska lång tid, så att lösningen i det här problemet som vi har i det här projektet skulle ligga i någon form av BIST-tillämpning. Det bästa är ju att vi kan använda existerande lösningar för att dokumentera och hantera de här massorna. Och att vi också får möjlighet att få en massa data som vi kan använda i vårt interna arbete för uppföljning och kapacitetsmätningar bland annat. När jag fick förfrågan om att hitta en lösning så tittade jag mer på vad är det vi har idag och existerande lösning, och då arbetade vi redan med projekt Elsa och BIST orderkvitto som en lösning för hur man skulle hantera framförallt CO2-data. Men även i det så var EPD och massahantering med, och då valde jag att titta på möjligheten till spårbarhet på massor. Det är just att hitta en digital process där flera led har nytta av samma information, att minska felkällor, att öka egentligen glädjen på arbetet. Du studerar inte till att bli en ingenjör för att egentligen sitta och skapa celler i ett Excel-dokument. Du är ju faktiskt ute för att jobba och lösa komplexa problem ute på en arbetsplats. Det är viktigt att det är enkelt för alla, även för de som sitter ute i bilar och maskiner. Det är också viktigt att lösningarna bygger på en standard så att alla kan ta del av datat oavsett vilket system man har. Vi kommer ju slippa hålla reda på alla papper, fraktsedlar och annat. För kontoret kan jag tänka mig att det blir ännu lättare i och med att de får det samlat. Under den här testperioden som vi har haft nu så har det fungerat väldigt bra. Administrativa hanteringen går mycket smidigare för allting hamnar på ett ställe. Och jag får fram informationen som jag vill ha. Om jag vill ha fram hur mycket massor vi har kört så får jag fram det direkt. Och det tar bara nu en dag och inte flera veckor som det har kunnat göra innan. Så det har gått jättebra, tycker jag. Det lättaste blir ju orderflödet. Framförallt att jag får tillbaka en bekräftelse redan när uppdraget är färdigt. Jag behöver inte vänta in papper, jag behöver inte åka hämta papper.
chaufförerna får en mer säkerställande i sin körning. De får göra det de är bra på, det är att köra bil. QR-koden ersatte ju inte något befintligt utan det var ju nytt som NCC efterfrågade. Informationen kom in i deras system och det hade vi ju ingen bra lösning på. Och då kom denna lösningen färdig där allting sker i vågprogrammet. Så för oss så var detta den bästa lösningen för att det förändrar inte något för i vårt arbete. Samtidigt som vi kunde tillgodose kundens behov då. Vi har ju en stor kostnad i projektet med pappershantering. Tiotusentals transportdokument som ska hanteras. Fördelen med BIST, som jag ser det, det är ju att all den här manuella hanteringen försvinner. Jag tror att jag räknade ut vid något tillfälle att vi skulle ha i bara det här projektet 60 000 transportdokument. Nu blir det noll istället då. Så, och välkomna tillbaka. Och det här var ju, vi har fått beskrivet det här innan också. Och här ser man verkligen hur det kan förändra när man börjar jobba lite mer digitalt. De nämnde till exempel QR-koder här. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men en QR-kod det är ju faktiskt en fysisk hyperlänk. Det vill säga det är som en sån här länk, klicka på mig så händer någonting på internet och kanske får man tillbaka någon information eller man skickar någon data. En QR-kod det är ett sätt att ta något som är fysiskt. Så fort man skannar av det så är det helt plötsligt digital information. Som är tidskodad och geokodad och allt möjligt kan skickas med det här. Och det är ett ganska enkelt sätt att faktiskt knyta ihop den analoga och den digitala världen. Nu ska vi bjuda upp nästa talare på scen. Det är Katarina Elmsäter-Svärd. Välkommen upp och en varm applåd. Katarina är vd för Byggföretagen. Vi har tidigare hört byggherrarna, Tommy. Och nu är det Katarinas tur att prata om det här med effektivisering. Så välkommen hit. Tack så mycket. Ja, Byggföretagen är ju en bransch- och arbetsgivarorganisation och vi samlar ungefär nästan 4 000 medlemsföretag. Det är ju långt ifrån alla som finns i byggbranschen men ändå en stor majoritet av de som jobbar i branschen är i de här företagen. Och det här är också företag som både vill göra mer och göra bättre. Vi har en gemensam vision om ett hållbart samhällsbyggande i världsklass. Det är ganska kaxigt. Men det bygger också på att vi är en bransch som är både attraktiv, sund och säker. Och för oss så är attraktivitet naturligtvis både att vilja orka med och förmå att jobba i branschen och vara företagare i branschen. Men också att vara attraktiv att komma och jobba i den som medarbetare. Det måste också vara sund, inte bara för den vi bygger för och med hur vi bygger, också sund kopplat till det ekonomiska, fri från fusk och kriminalitet. Det är en otroligt viktig fråga för oss. Och den ska vara säker, för är den inte säker och inte sund så är den heller inte attraktiv. Vi har trattat ner det här egentligen bara för att ni ska förstå liksom bakgrunden hur vi tänker i vårat arbete. Dels så bygger det på vår magkänsla att om människor ska må bra så måste de ha ett jobb någonstans och bo och så ska de kunna ta sig däremellan. Och vi är ju en bransch som både bygger infrastruktur och rustar den och bostäder och alla samhällsfastigheter och skapar jobb. Och när människor mår bra så mår också Sverige bra. Och just den kopplingen till det hållbara befinner sig vår bransch som helhet men också byggföretagen. Och det är både utifrån perspektivet människan men också affären och miljö och klimat. Våra fyra fokusområden som vi har särskilt valt att jobba med, det är inte minst vår roll som arbetsgivarpart, attraktiva kollektivavtal. Men där finns också sund konkurrens, säkerhet och kompetensförsörjning, även kompetensutveckling. Men någonting som vi har identifierat förutom att det ska liksom genomsyras av att det ska just vara hållbarhet i alla tre dimensioner så är det frågan kring digitalisering. Och för oss har det faktiskt varit under en tid lite sådär sökande i vad ska vi som branschorganisation ha för roll när det gäller digitalisering. Men jag ska ta med er på en liten jämförelse. Därför att
när man börjar förstå att språket är viktigt för att kunna prata med varandra och att man inte alltid själv kan göra allting, så är det just frågan kring sund konkurrens. Jag utgår ifrån att ni alla känner till ID 06. Det är ju i sig inte bara ett kort. Men för oss har det ju varit viktigt att ställa krav på ID 06 för att kunna garantera att det är rätt individ kopplat till rätt företag, i synnerhet när man har ett ansvar att ta ansvaret för vem befinner sig på vår arbetsplats. Det här är ju egentligen en enda stor kopplingsbox som man skulle kunna lägga på flera olika saker. När vi till exempel sitter i våra arbete med våra kompisar på Byggnads och funderar på hur ska vi kunna upprätthålla att hålla bort arbetslivskriminalitet på våra arbetsplatser på ett mycket mer effektivt än att ha 150 fler personer som bara fysiskt är ute och kontrollerar. Så kan ju vi göra väldigt mycket mer digitalt. Vi kan med digitala hjälpmedel se hur man loggar in och loggar ut, och om man verkar ha otur att ständigt missa att logga ut, så kan ju misstänkarna börja ramla ner på att här kanske man jobbar för mycket, kanske har fel personer på plats. Där bör vi sätta in de fysiska insatserna. Men vi lär oss också och har också insett att med till exempel det här kortet så kan vi lägga till, koppla på en kompetensdatabas där det kan finnas med de här behörigheterna, olika yrkesbevis, förarbevis, som också kan kopplas till geofencing. Att en arbetsmaskin ska inte gå längre än en viss tid, den ska inte starta om personen inte har rätt behörighet. Och så kopplar vi på säkerhet och arbetsmiljö i det här. Det vi har börjat se nu, det är att det här kan vi inte göra själva och ensamt. Vi är också beroende av, för att kunna ta våra ansvar, av att andra jobbar också digitalt. Och att vi får fler som kopplar på i denna så kallade kopplingsbox. Som en arbetsplatsansvarig så ska du verkligen kunna säkerställa vilka individer du har på din arbetsplats. Bara den här frågan om en person som är och jobbar från ett annat land, om den finns med i utstationeringsregistret, har den tillstånd att vara i landet, har den arbetstillstånd och så vidare. Det får man idag manuellt ringa upp till olika myndigheter, sitta i telefonkö. Där det vore fantastiskt om till exempel Migrationsverket hade sina register som en API som kunde kopplas in i boxen för ID 06, och så skannar vi av och så får vi ett direkt ja eller nej, personen får vara här. Och det här innebär att vi måste jobba tillsammans för att det här ska funka. Därför att kraven kommer ju om att det ska vara ordning och reda. Kopplar vi då sen vidare på det som vi jobbar med när det gäller också vårat ansvar, inte minst kopplat miljö och klimat, så är ju vi också en av dem som har lämnat in färdplanen för ett fossilfritt Sverige. Och där vi också inser att det kan inte bara vara byggföretagen, utan det är verkligen alla i hela kedjan. Oavsett om vi pratar processen innan, logistiken, materialen och så vidare. Och det här är ju någonting som vi jobbar på. Men då kommer vi upp på samma sak igen. Hur pratar vi med varandra? Vad har vi för standarder? Vad är det för någonting som man ska mata in och vad är det för någonting som ska mata ut? Och då är vi tillbaka igen till det digitala. Vår roll blir ju många gånger att kanske vara med och initiera eller samverka i olika sådana här projekt. Vi använder gärna vårt egen utfond, SBUF, för att testa och pröva. Och där våra medlemsföretag faktiskt är med och lägger ungefär 50 miljoner varje år som sen kan jackas upp för bra projekt. Just nu så har vi i samarbete med IVL tittat på det här med miljödata, hur det ska funka. Men vi måste fortfarande ha det här gemensamma språket. Och jag tycker att den här bilden som visades från början sätts ett väldigt bra perspektiv. Därför att vi har många gånger fått frågan ungefär på SKR. Vem är början och vem är slutet? Och vi och våra företag är någonstans mitt i. Och jag tycker att det är jättekul när vi fick höra från NCC, och vi sa just det, vad händer när alla våra erfarna personer försvinner ut? Men det har också funnits en tid, om vi ska vara lite självkrassa, där varje företag försöker hitta sin egen smarta lösning utifrån ett affärsintresse. Och det har varit bra.
Därför drivet kommer många gånger från de enskilda företaget. Men nu börjar vi komma in i ett läge att man slår knut på sig själv om man inte öppnar upp och jobbar mer gemensamt. Både med standarder, med språken och tänker kopplingsboxar utan att för den skull förta möjligheten till egna geniala affärsidéer som man kan utveckla var och en. Men just flödet från beställaren till entreprenörerna, till underentreprenörerna, till materialen och de vi använder kommer vara otroligt viktigt. Och det ger tillbaka vid handen att vår roll som vi också söker som organisation blir lite grann utav en magnet för att samla in vilka behov finns, inte bara från våra medlemsföretag utan i samhället i stort. Men också vara en katalysator, att vara med och trycka på och vara bärare av att visa på behoven. Så jag säger att det finns mer och mer utav mycket arbete som vi har lagt inom området av sund konkurrens, där fler och fler börjar förstå finessen av det digitala för att kunna få mera effektivitet och få effekt av det som vi gör på ett bra sätt. Kopplas också in till våra andra områden när vi pratar säkerhet eller när vi pratar miljö och hållbarhet. Då blir det inte så svårt att förstå. Och det som Tommy var inne och nämnde, det här med PQI, det är ju också någonting, vi får ju ofta den här frågan, inte minst politiskt, bygg mer, bygg bättre och bygg billigare. Det är en svår ekvation ibland, men då om vi gör åtminstone rätt saker i rätt ordning, där kan också det här digitala hjälpa oss otroligt mycket. Och den här PQI, det är ju inte bara att fånga upp hur projektet mår, utan där finns det också med hur mår människorna. För det är ju människorna som är i det här som också gör helheten. Och när vi fångar in det här, både som ett gemensamt transparent i ett projekt, men när det också kan användas sen av individuella företag i sin egen utveckling, då börjar vi ju se saker och ting hända. Så tillbaks till den här lite frågetecknet, vad gör vi som branschorganisation? Ja, det är nog snarare att hela tiden visa på hur vi kan ta ansvar, men behovet av att göra det i samverkan med andra, men där våra företag också är de som är kreativa och utvecklar, men vi kan vara språklärare om inte annat, de digitala. Tack ska ni ha. Tack. Tack så mycket, tack så mycket. Och det är nu dags för vår första paus. Så att vi kommer att ta en liten paus här i rummet. Ni som är hemma, ni får gå och springa och sätta på en kopp kaffe. Vi börjar igen exakt klockan 10:05. Så kommer då. Varmt välkomna tillbaka till Hearingen synka mera. Och vi har nu kommit typ halvvägs, tror jag. Vi har många intressanta talare kvar. Vi har fått lyssna på väldigt många. Som ni märker, ni som har varit här i rummet men också online, så är det ett högt tempo vi kör. Och hittills har vi fått enstämmiga röster om att det här med digital utveckling inom byggsektorn och digital informationsutbyte är en fantastiskt bra idé. Vi får väl höra vad kommande talare säger också. Nu ska vi i alla fall träffa Malin Holen från Trafikverket. Du är underhållsdirektör. Välkommen upp på scen. Tack och en varm applåd. Du ska få den här av mig. Tack. Tack så mycket. Underhållsdirektör på Trafikverket, vad gör man då? Ja, tillsammans med mina kollegor jobbar vi otroligt mycket med att ta hand om den jättestora väg- och järnvägsanläggning som vi har i Sverige. Det är ett uppdrag som kännetecknas otroligt mycket av samhällsekonomi, men också hållbarhet, att vårda och ta hand om det vi har. Men vi jobbar såklart också otroligt mycket med att utveckla transportsystemet. Och där är livscykelperspektiv, men även hela systemperspektivet otroligt närvarande hela tiden för att vi ska klara av vårt samhällsnyttouppdrag. Så samhällsekonomi, livscykel, hållbarhet, systemperspektiv. Jag skulle lika gärna kunna prata om digitalisering och dagens tema.
Jag tänker prata om att ta greppet om utsläppen. Och det är ett utvecklingsarbete och ett inriktningsbeslut som är viktigt för oss som vi har fattat i närtid. Och det är just kopplat till den här standarden som många har pratat om, standardfrågan. Det är såklart en del i arbetet att minska klimatpåverkan. Vi pratar ju standard och digitalisering, men det är ju där någonstans som målbilden hela tiden kommer tillbaka. Det är ju där någonstans vi siktar. Och det här är en av våra viktiga pusselbitar i den resan. Men det bygger också på tanken som flera talare har varit inne på, att faktiskt ha koll på utsläppen och klimatpåverkan. Det är precis lika viktigt som att ha koll på kostnader i verksamheten. För hur ska vi annars kunna säga om vi har kommit fram, om vi har nått vår målbild, vart vi står, om vi får någon effekt av det jobb vi gör? Så att hålla koll på klimatutsläppen och klimatpåverkan, att kunna mäta, att kunna följa upp, är en likvärdig dimension som att hålla koll på pengarna. Det är våra resurser i ett större sammanhang. Men vart är vi på väg då? Och då vill jag sätta fingret på ett större vi, för det tycker jag också att vi har pratat otroligt mycket om idag. Och vi i en sån här klimatfråga, digitaliseringsfråga, är ju ett stort vi. Det är ett större vi, och att hela tiden sätta det stora viet i fokus. Vi pratar vi här och vi där. Vi finns inte bara på ett ställe. Vi pratar vi nu och vi pratar vi sen. Det finns inte heller bara i ett tidsperspektiv. Och som någon sa, vi måste vara både början och slutet. Vi är både början och slutet. Det finns inga andra. När det gäller hållbarhet, klimatpåverkan, att mäta vår klimatpåverkan, det finns inga andra. Det finns bara vi. Vi kan bara titta på oss själva. Vi kan bara kliva fram i de uppgifterna. Det finns bara vi. Och våran målsättning är såklart en tydlig bild eller tydlig pusselbit i den svenska ambitionen och i den större ambitionen som finns kopplat till klimat och hållbarhet. Och där tror jag att det här med mål och inriktningar, att sätta tydliga mål, är jätteviktigt. Och vi har också satt de här målen kopplat till våran verksamhet för att jacka upp mot den större helheten. Trafikverket upphandlar varje år för 40 miljarder. Det är en jättestor peng. Vi kan inte ens se den pengen ligga framför oss. Det är också otroligt stora satsningar på infrastruktur. Och där någonstans tar vi basen för vårt hållbarhetsarbete, men också sammanhanget för det vi vill använda den här standarden. De här stora satsningarna sätter också fingret på att det är ett stort ansvar. Att vi har stora påverkansmöjligheter, att man förväntar sig väldigt mycket av utvecklingen av transportsystemet och hur vi tar hand om transportsystemet. Och det här realiserar vi då genom kravnivåerna som finns med i våra kontrakt. Och där blir ju vi otroligt viktiga tillsammans. För de här leveranserna som spesas i kontrakten och som ska ge samhällsnytta och som ska borga för hållbarhet, de är ju inte bara våran produkt, de är våran gemensamma produkt. Jag var inne på det här inriktningsbeslutet som ändå är ett viktigt ställningstagande för oss. Där vi väldigt tydligt vill ta stegen så att det blir enkelt och kostnadseffektivt att rapportera in till oss. Den här otroliga uppdragsstocken som vi har varje år igång. Året om, hela tiden. Och det är många involverade, vi har sett den här långa kedjan och där finns det väldigt många spelare som vi är helt avgörande beroende av. Vi vill att det ska vara smidigt att rapportera, att det ska vara enkelt att rapportera. Och det är ju både klimatpåverkan men också materialflöden. Och då är vi ju igen tillbaka till det här större viet. Materialet kommer ju inte bara härifrån utan det kommer också därifrån eller därifrån. Så det är många olika data som behöver hämtas långt ut. Vi bygger det här inriktningsbeslutet på ett IT-system som vi själva har utvecklat men som bygger på den här överföringen via BEAST-protokollet. Och den här standarden är ju helt avgörande för att vi ska få den här utväxlingen.
Och jag tycker någon annan talare var inne på och jämförde med BIM. Det är precis samma där. De här gemensamma protokollen, de är helt avgörande för att vi ska få till den här digitala samverkan. Annars blir vi lokala enskilda aktörer i ett globalt sammanhang. Vi sätter också en tidskrav för när vi vill att den här standarden ska vara införd i våra kontrakt. Vi har sagt att från och med 2024 så bygger vi på det i kontrakten. Men vi gör också ett antal piloter, och ni har också idag fått sett en film från Västlänken som ju inte bara är vår pilot på Trafikverket, utan det är vår gemensamma pilot där många medarbetare från NCC bland annat pratade. Någonting som jag också tror är otroligt viktigt är den här etappvisa implementeringen. Vi sätter en standard, vi provar med piloter och vi måste ta steg för steg. Vi börjar i några kategorier med redovisningen och rapporteringen och uppföljningen, men det finns betydligt fler att hämta hem. Och det har också flera talare varit inne på, att vi måste se det större perspektivet och inte bygga många paralleller. Det finns otroligt stor potential i att hänga på ytterligare områden, ytterligare kategorier, till nytta för dem vi är till för i ett större perspektiv. Och givetvis för att den som är först eller sist i länken, det beror på vilken enda man tittar, att den ska få goda förutsättningar för att göra sitt jobb. Det är ju vi som byggherrare och myndighet, Trafikverket, helt beroende av. Att den som ska göra jobbet faktiskt har goda förutsättningar. Oavsett om det gäller klimat, miljö, säkerhet och så vidare. Jag tänker också att viktiga flöden i våra organisationer som inte bara har att göra med det här, det är just frågorna om digitalisering och automatisering. Och där kommer det större systemperspektivet in. Men jag kan också se det här med livscykeln, hur viktigt det är att tänka hela livscykeln. Och jag då som jobbar mycket med tillgångsförvaltning i mitt uppdrag kan ju se hur starkt det blir när vi tänker en större helhet. Hela livscykeln. Vi investerar, vi utvecklar och vi underhåller och driftar. Oavsett om vi pratar om fastigheter eller infrastruktur så är det helt avgörande, även det systemperspektivet. Och tillbaks till, det finns ingen som lyckas själv i den här frågan. Den finns inte, det är ett större vi. Vi måste bygga broar, vi måste samarbeta, men vi måste också jobba etappvis med piloter. Och hela systemet, hela livscykeln, det är där vinsten finns. Tack så mycket. Tack Malin. Och nu ska vi gå raskt vidare till nästa talare, och det är Peter Svensson. Välkommen upp på scen. Tack. Peter är branschföreträdare för Sveriges åkeriföretag, så nu ska vi få höra transportörernas perspektiv. Tack så mycket. Välkommen. Tack för den fina introduktionen, och så kul och viktigt för mig att vara här idag. Träffa dels er i publiken, men också ni som sitter på webben. Så vi ser här. Jag ska prata om två stycken saker idag, och det är att hur jobbar åkerierna med uppsatta mot klimatmålen? Och hur kan vi uppnå en effektiv digital försörjningskedja där bygg- och anläggningstransporter ingår? Men först ska jag berätta lite grann om åkerinäringen. Och vi är en branschorganisation. Vi består av 5,5 tusen medlemsföretag. Branschen, vi är en ganska stor bransch, omsätter ungefär 160 miljarder, 4% av BNP. Det finns ungefär 10 000 åkerier i Sverige och sysselsätter 225 000 personer. Ungefär hälften av åkerierna av våra medlemsföretag levererar tjänster och transporter in mot bygg- och anläggningssegmentet. Först då är att den tunga lastbilstrafiken står för ungefär 6% av Sveriges CO2-utsläpp. Och de övergripande målen för transportsektorn är ju att 2045 ska vi ha noll utsläpp och 2030 ska vi ha 70% lägre utsläpp
än 2010. Hur jobbar då åkerierna med att sänka utsläppen? För det är faktiskt så att utsläppen går ner, gör det. Men vi behöver ju alla vara med och bidra till att det här går ännu snabbare. Men man jobbar ju med logistik, det är det som är själva hantverket med åkerierna. Och det som man gör, det är givetvis att man jobbar med att öka fyllnadsgraden. Det gör man med att man optimerar lass och rutter. Man arbetar med att införa effektivare fordonskombinationer. Sparsam körning är ju någonting som alla förare gör varje dag. När vi kommer in på drivmedel så är ju det en bidragande orsak såklart i åkeriverksamhet. Och det som har varit framgångsrikt, som har gjort att utsläppen har sänkts, det har varit att vi har använt mer biodrivmedel. Och biogas har ju varit de här delarna. Men vi ser ju också att elektrifierade fordon och även den senaste vätgastekniken kan hjälpa till och har väldigt, väldigt stor potential. Jag skulle vilja tillägga också att det är ju när man kan nyttja de här två senaste drivmedlen, att man har en effektiv och väl utbyggd laddinfrastruktur till exempel. Hur ska man tänka när man ska leta och välja sin hållbara transport? Vad är ett hållbart alternativ? Då skulle jag vilja säga att man ska titta på branschen och näringens hållbarhetscertifiering som heter Fair Transport. Och här finns ett antal, ganska många hundra företag som är certifierade, och det bygger på tre stycken ben, den här certifieringen. Och det är ju arbetsmiljöansvar, att man har bra, schyssta villkor för sina anställda. Det är trafiksäkerhetsansvar och det är miljö- och klimatansvar. Vi har gjort det också enkelt för er som köper transporter att var hittar vi de här hållbara företagen. Då går man in och tittar på fairtransport.se. Där kan man titta på hur de här olika företagen, hur de jobbar med de här tre delarna som redovisas i den portalen. Vi stöttar ju också branschen med att ha ett klimatberäkningsverktyg som heter SO Klimatkalk, där man kan beräkna sina transporter utefter vilken typ av drivmedel som man köper och utför transporten. Och de här är ju digitala och man kan ha API-koppling mot SO Klimatkalk för att följa upp. För att då skifta över till den andra saken jag skulle prata om idag, och det är ju att hur kan vi uppnå en effektiv digital försörjningskedja där bygg- och anläggningstransporter ingår. Jag skulle vilja säga den fysiska delen, där vi har jobbat med i många år att transportera mellan orterna här. Men information är ju det som vi har på temat idag. Och den här informationen är ju viktigt att den är standardiserad. Och det här har vi ju jobbat under ett antal års tid med att vara involverade i det som heter BIS, byggbranschens elektroniska affärsstandard. Och det är ju inte bara vi, utan det är ju hela kedjan från byggherre, det är byggföretag, bygg- och anläggningsföretag, det är åkerier, det är systemleverantörer, det är återvinningsföretag och bergmaterialföretag. Alltså det är hela paletten som levererar in till bygg- och anläggningssektorn. Där vi har standardiserat det här informationsutbytet. Och det här är ju, vi har ju hört det tidigare här, att hela affären kan kommuniceras. Det är inte bara miljödata, utan det är ju allting som man kommer överens om i affären. Det här fungerar i praktiken. Åkerier, när vi tog fram den här standarden så var det ett antal åkerier som ingick pilotprojekt. Och då testar man det fungerar i praktiken. Men de bygg- och anläggningsföretag som var i de här pilotprojekten, de tycker det här var så effektivt och bra. Så varför gå tillbaka till någonting gammalt? Utan det har ju drivits vidare att man har det här arbetssättet, det här effektiva sättet att förmedla information. Så där är uppe ett antal projekt och kör varje dag. En stor del av de här stödsystemen för åkerinäringen, de är anpassade också enligt den här standarden. Och det är inget nytt arbetssätt hos åkerierna, utan åkerierna har ju väldigt mycket data som man har digitaliserat sitt flöde mellan kontoret och lastbilen.
Och här ändrar man ju inte på arbetssättet, utan här använder man ju den datan som man sedan förmedlar i kedjan. Den här standarden har ju utvecklats över tid också. Det är ju att fler förenklingar har ju gjorts, till exempel här med QR-kod för vågsedlar. Vågsedlar är ju någonting som man använder väldigt mycket i anläggningsbranschen. Och nu kan man ju också kasta det här gamla pappersvågsedelkvittot och även jobba digitalt även med den biten. Vi har infört och varit med som en av branschorganisationerna och tagit fram branschgemensamma artikelnummer, och det är för att underlätta den här digitala kommunikationen. Och nu, jag tror vi kommer till kärnan här för hela dagen, och vi har hört det av flera av talarna innan. Nu behöver vi satsa på införandet och plocka ut de här vinsterna som är lagt ner på att skapa den här standarden och få det här gränsöverskridande datainformationen att fungera. Men det är ju ingen enskild person eller organisation eller företag som kan se till att det här blir gjort, utan här behöver vi jobba tillsammans, och här är vi från Sveriges Åkeriföretag gärna med och bidra. Tack för mig. Stort tack, stort tack. Jag minns, jag jobbade faktiskt i åkeribranschen under 00-talet med digital utveckling, och då var de här digitala vågsedlarna, det var the holy grail kan man väl säga, som vi försökte uppnå och inte riktigt kom i mål med. För det fanns inte tekniska lösningar, det fanns inga standarder, vi ville sätta vågar på själva fordonen så att fordonet skulle veta hur mycket man hade lastat och sådär. Det tyckte vi ingenjörer var väldigt, väldigt intressant och kul. Men det fanns ingen betalningsvilja, för ingen såg liksom vitsen med att få det där digitalt när det ändå fanns så mycket andra papper i hela systemet. Så det här med att lyfta i flock, det är verkligen ett behov som är på riktigt. Och vi som är här i rummet, ni som är med online hör nog inte det, men vi har en flock som lyfter var 50 minut från taket här uppe med måsar, tror jag det. Väldigt intressant inslag som liksom sätter lite ton här. Vi ska nu gå vidare och träffa Katarina Sundberg. Välkommen upp på scen. Katarina är från Avfall Sverige, och nu ska vi börja prata lite grann om cirkularitet och hur man kan jobba med det kopplat till allt annat vi har hört också. Välkommen hit. Stort tack. Och du ska få den där. Tack så mycket. Jag är Katarina Sundberg från Avfall Sverige. Vi är precis som SKR, kommunernas branschorganisation. Alla kommuner, 290 kommuner, är med i Avfall Sverige, men vi har också ett 150-tal företag som är med. Vi är en branschorganisation som, kan man säga, har till som vision att vi ska avskaffa oss själva. För vår vision är att det finns inget avfall. Och tanken med det är ju att hur ska vi kunna jobba cirkulärt? Hur ska vi kunna jobba med återvinning, precis som återvinningsindustrierna som vi kommer höra strax? Hur ska vi kunna komma högre upp i kedjan? Och vi har ju dessutom den fördelen att vi får vara med och försöka hjälpa till och ta hand om det som blir över när det inte går att använda längre. Men där tror jag att vi har en gemensam ambition att försöka att få så lite som möjligt att hamna hos oss. Vi har pratat väldigt mycket om mål, strategier, vad har vi att förhålla oss till? Jag tog fram den här bilden. Vi har en bild över cirkulär ekonomi, vi har Agenda 2030, vi har Parisavtalen, vi har miljömålen, vi har klimatmålen. Och det här kan ju ge en bild av att vi har väldigt mycket olika mål att förhålla oss till. Men när man börjar analysera de här målen, då ser man att de leder faktiskt i en riktning. Vi ska åt ett håll, och det är precis det som vi har pratat om tidigare här idag. Resurseffektivitet, miljö, samhällsnytta, det är vad de här målen står för. Och det som jag tycker var intressant, jag har, måste då erkänna, jag har en bakgrund i Agenda 2030, så jag har en viss bias åt det hållet. Men det som jag tycker är intressant med Agenda 2030, det är jättemånga saker, men en sak som jag vill lyfta här idag, det är att det man sa
för att kunna genomföra de globala hållbarhetsmålen, det är vi måste samverka. Ingen kan göra det här ensam. Så det finns även i den globala delen. Och vad som var mer intressant, det var också att vad man sa, det var att nu behöver vi gå från trillions till zillions för att kunna genomföra det här. Men jag ser ju att det vi pratar om här idag handlar ju faktiskt om att försöka resurseffektivisera, att försöka att åtminstone minska något utav de här zillions som vi behöver för att kunna nå hållbar utveckling. Jag skulle vilja säga att vi också jobbar med det här. Som sagt, jag kommer ju då i slutänden, ni andra pratar om hur kan vi göra. Jag sitter ju då här i slutet och vad vi kan säga i Sverige är att vi är duktiga på att inte deponera. Det är vi bra på. Men det är fortfarande väldigt mycket som hamnar på deponi. Vi har energiåtervinning, materialåtervinning och vi kommer ju också få höra från återvinningsindustrierna hur man jobbar med materialåtervinning. Men jag skulle vilja ge en puff för de högre stegen i avfallshierarkin. Jag tror nämligen att kan vi genomföra den här digitaliseringen, kan vi genomföra den här samverkan som vi pratar om här idag, då kommer vi att bidra till att vi faktiskt kan återanvända mer och vi kan använda mindre. Så vi kommer med de här verktygen att kunna röra oss uppåt i avfallshierarkin. Och vad det här egentligen handlar om, det här är ju resurshushållning. Det är precis det vi vill ha. Så det här tror jag är en väldigt en bra bild att ha med sig och jag tror att det är det vi kan bidra med tillsammans. Ja, vad kan vi då vinna på det här? Vi har pratat om att vi behöver röra oss mot målen och jag tror att det här är precis vad som behövs för att vi ska kunna se att vi rör oss mot målen. Vi har också pratat om ordning och reda. Kattis var inne på det inledningsvis här och det tror jag är jätteviktigt. Bygg- och rivningsavfall är en väldigt stor andel utav den mängd avfall vi har i Sverige. Vi har också tyvärr en vetskap om att bygg- och rivningsavfall är också en stor del av det illegala avfallet som finns. Alltså illegala avfallshanteringen ska jag säga. Och återigen så tror jag att med det vi pratar om här idag, då kommer vi att få bättre ordning och reda. Vi kommer att kunna komma åt de som faktiskt är de illojala konkurrenterna. Därför att ingen i den här seriösa industrin, oavsett om det är återvinnare eller byggare eller leverantörer, det spelar ingen roll. Det är de illojala, de som sysslar med den illegala verksamheten. Det är ju de som är också de illojala konkurrenterna. Så kan vi få ordning och reda, då kommer vi också få en mycket bättre koll på det här. Följa upp, vi har ju hört från SKR hur viktigt det här är. Vi behöver data, vi kommer aldrig att kunna komma vidare om vi inte har data. Vi får ett bättre kapacitetsutnyttjande och transparensen som jag var inne på. Jag har också ett förflutet i regeringskansliet, har jobbat med frågor om kommunernas utmaningar. Jag tror också att det är otroligt viktigt att vi får just den här både basen och toppen som vi har pratat om här. SKR var inne på det kring lagstiftning, det behövs, men vi behöver också samverkan från botten och kunna skapa de här modellerna som för samverkan där vi kan prata om vilken lagstiftning behöver vi, men också vad kan vi göra tillsammans utan lagstiftning. Det tror jag är otroligt viktigt och då är det väldigt viktigt att vi har med oss hela kedjan. För som sagt, det här är komplexa flöden. Det är komplexa utmaningar och det måste vi samverka kring. Det är ingen som kan göra det ensam. Vi vet ju också alla
att fragmentisering och stuprör, det är inte av godo. Det pågår tydligen bygg- och rivningsverksamhet här i huset. Så att då har vi hoppas att de gör allt det här som vi pratar om idag. Det här sammanhållna ägarskapet, och här tror jag just att försöka att få känslan av den här flocken som Tommy var inne på. Det är liksom flocken som måste också kunna känna ett ägarskap, att vi faktiskt flyger ihop kring det här. Och sen att det är en standard som alla kan ta del av, för att det här är ju naturligtvis väldigt viktigt. Att från kommunerna, att kunna ha alla kommuner kan jobba med det här, och att vi också vet då hur det ser ut i de olika leden. Det tror jag är oerhört viktigt, så att vi tycker att det arbete, vi, om jag säger så här, vi som branschorganisation, vi blir inte ledsna om det här arbetet som görs nu leder till att vi får lite mindre att göra. Det är bra. Vi tycker att det är en jättebra grej. Och det innebär ju då som sagt att kan vi få till det här så skapar ju det ett mervärde för alla involverade i hela kedjan. Och jag tänkte avsluta med det och säga att vi sitter alla ihop. Jag tycker att Thomas, du satte tonen idag. Det är den här flocken som ska flyga ihop, och gör vi det, då kan vi också känna oss trygga i att vi kommer att möta alla de här målen. Vi kommer att möta de globala målen, vi kommer att möta fossila målen, vi kommer att möta miljömålen, för de drar faktiskt åt samma håll. Och det är också viktigt att komma ihåg, så att man inte tror att den här flocken sen måste spridas i allsjöns olika riktningar för att man ska kunna nå de olika målkomplexen, utan de drar faktiskt även dem åt samma håll. Stort tack! Tack så mycket, Katarina. Och det är ju verkligen så att ska man röra sig uppåt i den här avfallstrappan så behöver man koordinera mycket, mycket mer. Det är jättelätt att bara åka till tippen och dumpa grejerna, det vet vi alla. Men ska man sitta med den här lilla diverse lådan, ni vet, med saker som man inte riktigt vet vad man vill göra med. Det kräver koordination, det kräver informationshantering, det kräver en massa samordning. Så att, men teknologin, jag menar, det var ju länge sedan det var ett tekniskt problem att lösa de här sakerna. Utan det är ju andra saker som då har stoppat. Datorerna är ganska duktiga numera. Och nu ska vi fortsätta och fokusera på återvinning. Och nu har vi Vivek Id som är vd för återvinningsindustrierna. Välkommen! Och en varm applåd. Och du ska få den här av mig. Okej. Tack så mycket. Och då trycker jag där, misstänker jag. Ja. Hej, alltså Vivek Id, vd på branschorganisationen Återvinningsindustrierna. Och det är väldigt roligt att vara här. Och det är väldigt roligt och intressant i dessa tider att företräda återvinningsbranschen. Jag har jobbat med miljöavfallsfrågor hela mitt yrkesverksamma liv. Det var en kvittblivningsfråga. Idag är det en resurs. De sista två månaderna har jag träffat miljöministern, näringsministern och energiministern. Och alla pratar, hur ska vi ta hand om våra sekundära råvaror mer? Hur ska vi leva mer resurseffektivt? Hur ska vi få till ekodesignen? Och det här är ju fantastiskt, för det här fanns inte för några år sedan. Och vilka är då återvinningsindustrierna? Jo, det är en branschorganisation. Vi är bara en intresseorganisation. Vi är ingen arbetsgivarorganisation. Och vi finns inom svensk näringsliv. Och vi har ett 70-tal medlemmar. Vi har de här som är jättestora, som ni alla känner till. Stena, Rangsell, Rimondis. Prezero, alltså massa många stora. Och så har vi de små. Vi har Cubicon som medlem till exempel, som sitter här i rummet. Vi har de som bara jobbar med vissa materialslag. Vi har väldigt mycket på järn- och metallsidan, för det är ju ett område där vi har jobbat med återvinning så pass många år. Men vi har ju också det här med plast. Kommer mer och mer. Jag tror att det är 30 handläggare på Naturvårdsverket idag som är involverade i plast på ett eller annat sätt.
Vi jobbar med papper, kartong, elektronik, alltid på agendan. Vi använder mer och mer elektronik och vi behöver verkligen råvarorna till det. Och gärna då sekundära råvaror. Vi har de som bara jobbar med gips. Vi har de som bara jobbar med kärpapp till exempel. Naturligtvis har vi en del med matavfall att göra. Bygg- och rivningsavfall är ju verkligen den största avfallsströmmen. Och man kan väl säga så här, små matavförpackningar i all ära, en crème fraîche-burk. Men jämfört då med det som finns inom bygg- och rivningssektorn, då är det väldigt stora skillnader på volymerna. Och det är därför också det är så roligt att vara här och få prata just bygg- och rivningsavfall. Och det som, hur gör vi då för liksom att vi ska få ihop det här? Vi är en väldigt litet kansli, vi är faktiskt 2 personer. Och då är det så att vi har alla våra medlemmar i olika arbetsgrupper. Så utifrån vilken fråga som kommer från departementet eller från, kommer från Naturvårdsverket eller från EU, så samlar vi då våra experter i de här olika grupperna. Och då har vi naturligtvis en bygg- och rivningsgrupp där våra företag är representerade. Och det vi då vill är att vi vill ha ett resurseffektivt samhälle med cirkulära materialflöden. Och jag kan nämna också det här med återvinningsindustrierna. Varför heter vi industrierna? Jo, det vi arbetar med idag, det är industriella processer. Vi behöver stora flöden. Det går inte att dutta på olika ställen. Vi behöver bra logistik med stora flöden. Och det nya nu som ploppar upp till exempel på återvinning som våra medlemmar jobbar med, det är ju, man pratar om det här med fosforåtervinningen som förhoppningsvis kommer ner i Helsingborg. Vi pratar om att återvinna flygaskan istället för att transportera det till Norge och deponera det. Alltså det är så mycket på gång. Men det här handlar om en industri och ingenting annat. För att vara medlem hos oss så har vi en uppförandekod och en värdegrund. Värdegrunden är precis det som Katarina visade. Man ska följa avfallstrappan. Och det som vi säger, vi är absolut inte emot energiåtervinning. Men låt oss använda resurserna så länge vi kan. Och sen kan vi elda upp det. Vår uppförandekod är vi väldigt stolta över. Den har vi haft sedan 2008. För att vara medlem hos oss så måste man vara certifierad enligt ISO 14001 och liknande. Man måste skriva på att man följer byggföretagens riktlinjer vid byggande och rivning. Det ingår liksom att det här är lägsta kraven. Och vi har också kontantförbud med handel med metaller. Och nu blev vi också väldigt glada när miljöministern gick ut här om veckan och sa att man ska utreda det här igen. Vi tycker det är en självklarhet att vi ska ha kontantförbud. Det är bara de ljusskygga som vill använda kontanter i dagens samhälle. Det här är viktigt. Jag kan gå vidare. Vad är det då vi tycker är viktigt? Jo, vi tycker det är viktigt, som vi har pratat om här, vi vill ha konkurrensneutralitet. Det är också konkurrensneutralitet mot de oseriösa. Jag tror ingen har lidit mer än vi med de här skriverierna av Think Pink. Vi har alltså värdegrund, uppförandekod. Och sen kommer sådana som är Think Pink och säger, så här är hela privata återvinningsföretagen. Det är så här de jobbar. Nej, det här är inte som de jobbar och vi beklagar det här verkligen. Och är det någonting som vi också jobbar för, det är mer kompetent tillsynsmyndighet. För det är också viktigt för de seriösa företagen. Någonting som man också tänker på utifrån hur vi jobbar, det är ju faktiskt också ni som sitter här att det räcker ju inte att vi samlar in källsorterat material. Någon måste faktiskt materialåtervinna det. Någon måste efterfråga det. Och det är ju någonting som jag vill skicka med till er alla när ni gör inköp. Men titta efter om ni kan ha ett återvunnet material i det här. För annars får vi ingen snurr. Annars får vi inte den här cirkulariteten om vi hela tiden köper jämförliga produkter. Eller vad det är.
Vi vill ha design för återvinning. Det är ett jättespännande ekodesigndirektivet som är ute nu. För får vi det designat på riktigt från början, då kan vi också materialåtervinna det. Det här är en av grundpelarna för att vi ska få det. Men också kräv utsortering av återvinningsbart avfall. Fullständigt självklart om vi ska ha ett resurseffektivt samhälle. Sen vill vi ju naturligtvis att man ska premiera ansvarsfulla aktörer för att utveckla branschen. Vi pratar lite om upphandlingsmyndigheten. Vi har rätt mycket samarbete med upphandlingsmyndigheten. Men det spelar ju ingen roll vilken upphandling man har om man inte följer upp det. Vi har sett alldeles för mycket på det ställs höga krav, ingen uppföljning. Och då kan de här företagen gå under radarn igen. Det är väldigt olyckligt. Jag kan nämna lite kort också att vi har ett annat nätverk inom återvinningsindustrierna som heter Circle Sweden. Och där sitter de stora företagen som inte är återvinningsföretag. Där sitter NCC, White Arkitekter, där sitter IKEA, H&M, Electrolux, Axfood och liknande. Och deras, ett av deras syften som vi har med vår Circle Sweden, det är just att efterfråga återvunnet material. Vi måste bli mer cirkulära så att vi liksom får ihop båda de som beställer och de andra. Och då kommer vi till det här. Vad gör vi då? Jo, det vi har gjort det är att vi har tagit fram artikelnummer på avfall. Och då tänker man väl så här, ja men ett avfall är väl bara ett avfall. Så säger man ofta så här lite nonchalant, ja men man ska inte jämföra äpplen och päron. Och då säger vi, man ska inte jämföra päron heller, för de kan vara runda, avlånga och platta och fläckiga och alltihopa. Och det är det här som är viktigt nu, när vi har gjort vår artikellista, att när någon efterfrågar en tjänst ifrån oss så ska man också få, både när man köper in tjänsten men framför allt statistiken, vad är det som händer med just det här avfallet? Och här har vi då, det här finns också på vår hemsida, där har vi då det som det är farligt avfall, vi har artikelbenämningarna på både svenska och engelska. Vi har föreslagna avfallskoder, det får man ju naturligtvis. Men sen har vi också skyltfärger. Så det vi gjorde för några år sedan så visade det sig ju att även om man 2020 ska till exempel sortera ut i åtminstone 6 fraktioner så säger vi så här, men vi kan ju inte bara få plasten i en container. Det kan inte vi göra någonting av. För det kostar jättemycket med eftersorteringen. Och då har vi gjort så till exempel. Att vi har sagt att för byggnadsavfall. Där har vi då till exempel. En skylt för hårdplast. En för mjukplast. Vi har en på gips. Vi har liksom. Och här har vi flera materialslag som vi har tagit. Vi har på mineral. Och. Mineraliska ämnen. Vi har där man överhuvudtaget ser att här kan det finnas en efterfrågan. Och jag skulle väldigt gärna vilja att ni tittade på det här. Och ni som är beställare, ha kollen på vad är det vi egentligen har lagt upp. Jo, det är för att vi inte ska ens blanda ihop päron och päron. Och ni som är beställare, ni ska få rätt statistik. Och med rätt statistik kan ni bli mycket, mycket bättre på att källsortera, på att göra någonting med avfallet och framförallt se till att det blir en resurs igen. Så. Tack så mycket. Jag har en liten mini-anekdot här. I kommunen där jag bor där byggdes det ett villaområde nyligen. Och då fick de en massa byggmaterial över som var för lite för duttigt för det här stora byggföretaget att ta hand om. Så de arrangerade en loppmarknad där folk fick köpa virke och dörrar och sånt som blev över. Och så gick pengarna till Ukraina. Det var ett fantastiskt initiativ. Så att de här byggloppisarna borde faktiskt bli en vanligare företeelse tycker jag. Framförallt eftersom jag gillar att bygga själv. Nu ska vi gå vidare och prata om kvalitetssäkrad data för ständig förbättring. Och den som ska göra det är Fredrik Bergman från Stockholms stad. Välkommen upp på scen. Stora knappen, ja. Hej ni där hemma och hej ni här som sitter här. Fredrik Bergman heter jag. Och så ska vi se, där kom det fram. Och jag säger som Peter.
Att mäta är att veta och det är grunden för ständig förbättring. Vet man inte så vet man inte vad man ska göra nästa steg. Så det är jätteviktigt att mäta. Jag kommer från Stockholms stad som sagt och projekt Norra Djurgårdsstaden. Och jag vill bara visa vad det är för någonting. Norra Djurgårdsstaden ligger östra delen av Stockholm mot Lidingö. Och ungefär 236 hektar stort utvecklingsområde. Det kommer att bo och jobba ungefär 60 000 människor här när det är klart. Runt 2040. Och 12 000 nya bostäder plus skulle jag säga kommer byggas. Ungefär 35 000 nya arbetsplatser kommer det bli här. Och det är en utvecklingsområde med hållbarhetsprofil. Och därmed också det här pilotprojektet som jag kommer berätta om med BEAST-standard och att mäta. Bakgrunden lite då när vi har jobbat med det här. Det var att redan 2016 så kom jag i kontakt med BEAST. Och vi startade en mindre utvecklingsprojekt där och framförallt bakgrunden var då att mäta miljöbelastningen från de transporter var. Vi gör det idag fortfarande med Excel-dokument, men jag ska visa nu på exempel på att man kan mäta med den här standardiserade digitala orderkvittorna. Men också får vi reda på vart går våra schaktmassor, precis som vi pratade om tidigare. Var går de? Går de till rätt deponi? Är det rätt mängd? Det är jätteviktigt också för oss. För vi har mycket förorenade schaktmassor här. Vi transporterar ungefär mellan 3-5 miljoner ton totalt i det här projektet. Och så ska det lika mycket tillbaka med nytt material. Och sen också uppföljning av våra entreprenader. Vad är det som faktureras? Och det är en viktig förutsättning för det här. Då har vi gjort ett pilotprojekt tillsammans med bland annat Johan har varit med i projektet. Och Atle som sitter här från Cubicon. Och våra transportörer och våra deponier. Och vi har ett så kallat masslogistikcenter i Norra Djurgårdsstaden, ett lokalt återvinningscentral där vi vi sorterar ut förorenade schaktmassor som dels blir rena och det som är förorenat kör vi vidare till deponi. Och vi har också tittat på från arbetsplats direkt till deponi också. Och då har vi tittat på det här med använda BEAST-standard i projektet och digitalisering av orderkvitton. Och samtliga orderkvitton när det gäller det här projektet som jag tittar på har då digitaliserats och jag har fått fram ett antal data som jag ska visa sen. Men det intressanta är ju att det här verkligen går och det fungerar i verkligheten. Det är verkligen, och det är inte svårt heller. Det handlar bara om att ha rätt stödsystem. Det handlar om att alla går i samma riktning. Och då har vi kunnat uppfölja då både ekonomi, faktura mot orderkvitton och uppföljning av miljödata. Och det viktiga är då att veta vad man håller på med. Och de här pilarna som ni ser i bilden motsvarar de digitala orderkvittorna då. Och det här med att man brukar säga att om man inte vet något så lider man inte av det. Men det är faktiskt så att inte veta är att lida av saker här skulle jag säga. Här kan man se bland annat på exempel produktivitet. Och jag vill inte på något sätt, det här är bara exempel på data som man kan få ut. Men det viktiga är att man framförallt kan få ut exempelvis lastfyllnadsgrad. Som så här till det här projektet har vi haft på vissa poster då om man tittar på så ligger det 96%. Men det varierar mellan drygt 80% upp till 99,8. Så det är väldigt stor spann det varierar. Man kan också få fram andra data med medelvärden i snitt 26% diffare mellan högsta och lägsta och så vidare. Även på digitalisering av orderkvitton när det gäller miljödata så har vi fått fram ett antal miljödata. Bland annat så kan man räkna ut på CO2-utsläppen. Och då har vi fått 2,9 kilo per ton då, transporterat material. Det här är exempel bara på data som man får ut. Man får ut bränsletypen, man får ut vilken euroklass. Och det här innebär också att man kan följa upp sina kontrakt mycket bättre. Det blir mycket enklare för beställaren att följa upp kontrakten. Man kan ställa miljökrav och sen veta exakt vad tankar till exempel lastbilen. Det är väldigt bra. Här är ett annat exempel på avvikelsehantering som jag jobbar med. Och det här är också mätdata som man får ut i systemet, till exempel avlämningsplats. Där vi sett att det var väldigt hög frånvaro av destination, eller avlämningsplatsen när man ser sen också att det har gått ner. Och även här kan man se också bränsleförbrukningen en viss vecka. Så det här är rådata som man får ut i systemet som sen har behandlats och får fram väldigt bra förutsättningar för att följa upp och förbättra sig. Och som jag säger då, minskat eller ökad fyllnadsgrad ökar ju också
eller minskar så att CO2-utsläppen. Så de hänger ihop helt och hållet. Så ökad fyllnadsgrad till exempel, som man då kan få ut den här statistiken. Mer last för pengarna helt enkelt också. Det är liksom ett resultat av det här. Man får kontroll över att mäta rätt mängd och rätt enhetspris. Man vet vad som faktureras och man kontrollerar det också. Och det här med avhämtningsplats är väldigt viktigt. Och destination, precis som jag inledningsvis pratade om. Och verifiera rätt bränsle i tanken och rätt miljöklass på fordon. Allt det här får man gratis mer eller mindre i det här systemet. Och sen får man då bonusen då, mätning av CO2-utsläppen helt enkelt. Och då kan man hela tiden veta hur mycket släpps ut och följa år och år. Och sen det här med som vi pratade om tidigare, koppla på EPD till ekonomiska transaktioner. Och det finns mycket andra saker som hänger med. Vad gör vi här nästa? Jo, Norra Jordström kommer fortsätta sitt arbete. Vi kommer ställa krav och upphandlingar. Vi har redan gjort ett antal upphandlingar, maskintjänster, deponier, entreprenader, anläggning. Vi startar en entreprenad precis efter sommaren. En stor entreprenad där vi kommer jobba med det här också. Vi kommer upphandla stödsystem för digitala kommunikation. Och det är på gång precis nu. Och stöd för implementering kommer vi ha i våra projekt framgent. När vi får nya leverantörer, vi måste få med dem på banan. Så vi kommer hjälpa dem successivt att komma in i det här. Det var sista bilden. Tack för mig. Stort tack, Fredrik. Stort tack, stort tack. Jag kommer att citera dig länge. Funkar i verkligheten? Inte särskilt svårt. Hör ni det? Nu ska vi i alla fall träffa Anna Fredriksson. Välkommen upp. Vi är före detta kollegor faktiskt från Chalmers, men nu är Anna biträdande professor i bygglogistik vid Linköpings universitet. Så nu ska vi få reda på vad säger forskningen om det här. Är det en bra idé? Varsågod. Att det är en bra idé, det säger forskningen verkligen. Jag är som sagt biträdande professor i tillhör bygglogistikgruppen Linköpings universitet, kommunikations- och transportsystemsavdelningen. Och jag leder en forskargrupp som heter Stadsutveckling och logistik. Och vi brinner för den här frågan. Vi vill från akademins håll vara med och hjälpa till och driva förändring. Och jag tycker det är så kul att se den här publiken som är här. Jag vet inte vilka som är online. Men för er som är här så är väldigt många med i våra projekt. Och det är superkul för vi behöver ju stöd av branschen för att kunna bedriva den forskning vi bedriver. För vi bedriver nämligen följeforskning. Det vill säga att vi följer med branschen, tittar på vad man gör, kommer med inspel och idéer och tankar på hur kan man göra det här bättre och hur kan man framför allt lyfta upp de goda exemplen i projekten till en generell nivå så att det får spridning över allting. Och sen utbildar vi ju även nästa generations ingenjörer och liknande som kommer ut till branschen. Så förhoppningsvis så bidrar det här till ett cirkulärt kunskapsflöde också. Men byggtransporter, det är ett bortglömt problem. Jag vill hävda det med emfas. Ungefär 20% av den transporterade vikten i Sverige är byggrelaterad. Och ungefär 50% av stadens godstransporter, om vi tittar viktmässigt, eller 20-30% om vi tittar antalsmässigt, är byggrelaterade. Och går man ut och pratar med stadsutvecklingsprojekt eller stadsplaneringsnämnder eller trafikplaneringsnämnder, så är det något som man inte har med i väldigt många trafikstrategier. För att det här är någonting temporärt, tänker man. Men vi hävdar med en dåres envishet att byggprojekt, ja, varje projekt är temporärt, varje projekt är unikt. Men vi kommer alltid bygga, därmed så är trafiken och transporterna kopplat till bygg ett permanent problem eller lösning eller möjlighet, hur vi nu ska välja att se på det frågan. Och vi har också hört mycket kring cirkularitet här tidigare. Cirkularitet är ju lite absurd på ett sätt, ur logistik så mycket, för det driver transporter. Och ska vi lyckas få en miljövänlig cirkularitet måste vi bli jättebra på logistik. Så är det bara. Så det är superkul att höra att vi har med den frågan här idag. Vi ser i alla fall att det finns en gigantisk förbättringspotential kopplat till byggbranschen och logistik. Ungefär 16% av CO2-utsläppen i ett infrastrukturprojekt är transportrelaterade. Med bättre logistik kan vi minska det någonstans till 20-30% och då är jag försiktig. Ungefär 12% av det material som säljs är återvunnet. Nu pratar vi massor då. Och det finns en potential på att återvinna upp till 20-70% i projekten. Men ska det bli ekonomiskt genomförbart och hållbart med CO2-utsläpp så måste logistiken finnas där. Och den mest hållbara transporten är ju den som aldrig görs.
det vill säga hur kan vi korta vägen. Vi behöver också husbyggnadsprojekt. Kan vi ha ungefär 25% besparingar i ökad produktivitet genom bättre logistik? Och vad ska man säga, byggtransporterna, eftersom mängden är så stora och som vi upplever här idag, vi som sitter här, det skapar störningar. Det gör det. Och hur kan vi då minska dem? Genom effektivare, bättre planerad, koordinerad logistik. Det är mycket de frågor vi jobbar med. Och här finns jättemycket att göra. Logistik handlar ju som sagt om 3 stycken flöden. Det handlar om ett fysiskt flöde, det handlar om ett informationsflöde och det handlar om ett monetärt flöde. Vi har ju pratat om alla de här 3 flödena idag. Fokus är ju på informationsflödet. Problemet är att det ser ut så här idag. Vi har ett fysiskt flöde och vi har ett monetärt flöde. Vi har inget informationsflöde som stöttar det fysiska flödet och därmed får vi ineffektivitet. Det ser också lite ut så här. Vi har pratat om hela vägen. Vi måste få med hela kedjan. Vi behöver titta före byggtid, under byggtid och under användning. Och idag så har vi silos. De här sker var och en för sig. Det är ingen samordning däremellan, eller väldigt lite, ingen är att ta i. Väldigt lite ska vi säga. Det finns en jätteförbättringspotential. Och varför är det här problem? Jo, för att så här ser min värld ut. Projektplanering är något som går före byggtid, under byggtid. Logistik påbörjas under byggtid, fortsätter under användning eftersom folket som bor, arbetar och verkar där ska ha leveranser. Och den här logistiken skapar ju trafik som också går över de här gränserna. Och för oss är då, det handlar informationsdelning väldigt mycket om planering. Och informationsdelning ger oss möjlighet att skapa överblick. Vi kan gå och planera utan att exakt veta vad som kommer bli. Men vi kan utgå från siffror från tidigare projekt. Det vill säga att vi kan använda data från tidigare projekt för att prognostisera, simulera, scenarioplanera framtida projekt och därmed hitta de bästa lösningarna i framtiden. Vi kan synliggöra transporter under byggtid. Mycket det Fredrik pratar om här, liksom att visa på hur ser det verkligen ut. Har vi inte data på det så vet vi inte hur det ser ut. Men det är precis som både Vivica och Katarina och Katarina och Tom och alla har pratat om här. Vi måste ha samverkan mellan organisationerna i och med att de här flödena går ju mellan de olika silosna. Och då kräver det ett standardiserat datautbyte och BIST är en möjliggörare för det för oss. Så det är så vi ser det och det är därför vi tycker det är så viktigt med även BIST. Och vi använder data som sagt, historisk data för prognostisering. Vi använder data för kommande projekt för att kunna planera projekten. Men vi använder också data för uppföljning i realtid och långsiktigt. Och här är det då jätteviktigt att vi liksom har den här överhörningen mellan de här 3 silosna. Att vi använder oss av sensorerna, vi använder oss av GPS-puckar, vågar, telefoner. Men också planeringssystemen för att det här ska funka så bra som möjligt. Och gör vi det då, då kan vi faktiskt nå en värld som ser ut så här. Det vill säga att vi bryter de här silosarna. Och vi använder datan och utnyttjar informationen på ett sätt som gör oss effektivare. Men effektivare både hållbarhetsmässigt, tidsmässigt, kostnadsmässigt och minskade störningar. Så det är det vi skulle vilja hjälpa till och få vara med och bygga i framtiden från akademin. Tänk gärna på oss. Man tror ofta att vi sitter där på våra kontor och inte har en aning om vad som händer. Men vi är jättemycket ute i projekten och vi bedriver som sagt följeforskning där vi är oftast en väldigt bra bollplank skulle jag säga i många frågor. Stort tack! Tack så mycket Anna. Och jag kan verkligen ställa upp på det där efter att ha varit en del av forskningen. Nu är jag ute i näringslivet igen och jag har pendlat fram och tillbaka. Att framförallt när man pratar tillämpad forskning som inom logistik som jag har hållit på med så är man otroligt involverad i det område man studerar. Det är inte så att man sitter i ett labb med vit rock och gör små experiment som ingen någonsin får resultatet av utan tvärtom. Man grottar ner sig ganska mycket i de projekt och de miljöer man beforskar som det kallas då. Vi ska träffa en annan som också har forskat tidigare, Raoul Karlsson. En varm applåd. Raoul är på RISE, som är då det statliga forskningsinstitutet, som är pyttelitet numera, har jag förstått? Knappt 3000 personer, och and counting skulle vi säga, ja, det blir större och större. Och Raoul ska prata om miljöledningssystem och ISO-certifiering. Just det. Välkommen. Och det kommer bli lite bredare än det. Ska vi se hur det fungerar jättebra. Härligt.
Jag stannar inte vid den bilden när jag hört vad jag heter, vad jag gör. Jag är forskare nu också, seniorforskare heter det. Men blir äldre så blir man senior. Den här bilden visar, det finns ju massor av standarder, men jag börjar med den här. För att ni har ju alla hänfört er på något vis till miljöfrågor. ISO 14001 är ju ett bra sätt att beskriva vilka miljöfrågor som gäller. Det är inte bara koldioxid, det är inte bara avfall, det är biodiversitet, det är risk, alltså ekorisker, alla möjliga frågor. Och så det räcker ju inte med att bygga ett system som hanterar koldioxid, naturligtvis. Och det är ingen som tror det här, men jag vill understryka det. Att det som vi tänker här, det är ju verkligen hela miljöfrågan. Och den räcker ju inte ens egentligen inom miljöfrågan, utan det är hållbarhetsfrågan. Och det är någonstans där vi behöver arbeta. Och jag tror att det är där alla arbetar. Och vi ska inte underskatta det. Jag hör också ibland att det blir kritik när man talar om digitalisering. Att, ja, men då blir det så små frågor, eller enstaka frågor. Nej, digitalisering har inga sådana begränsningar. Och jag vet när vi pratar om BIST också, de har inte de begränsningarna. Vi ska inte ha dem. Men hur som helst, 14001 är ju en standard för, som hjälper företaget att besluta sig för vad är det de vill göra. Men det räcker ju inte. Vi har ju också behov av att definiera nyckeltal. Vi talar om det med vad som mäts blir gjort. Men om man bara mäter vad som helst utan att veta vilka mätetal det är, då kommer ni inte kunna kommunicera hur fina digitala lösningar ni än har. Ni måste ha samma mätetal. Extremt viktigt. Vi talar om EPD. Det är ju bra. Det är ju i alla fall ett begrepp som är förkortat till tre bokstäver som ser ut att vara samma sak då. Men vi vet ju alla redan när vi gått närmare det här att även där ligger det förvirringar då. Går man in till koldioxidmätning, vilket skop hade du? Tog du med era leverantörer, vad det nu kan vara, transporterna inne på anläggningar. Alltså allt, vilka skop har man när man talar koldioxidutsläpp? Så även den enklaste parameter växer i frågeställningen när man börjar. Så det här med miljöprestandabedömningen standard för att visa hur man gör det är bra. Och i den refererar till sådana som ISO 14040 som är LCA-standarder, ISO 14025 som heter EPD. Jag ska vara jättebegränsad. 14031, den talar om miljöprestandabedömning. Men den i sig själv talar inte snack om var data kommer ifrån, bara hur man ska säga någonting om siffrorna. Utan man måste ha en standard till som uppstod då ungefär 10 år efter att man har gjort den 31 då. Så folk märkte att men det här räckte inte att vara överens om vad vi vill ha för information. Det är alltså vad vi vill ha för slutinformation. Vi måste också veta vilken informationssystem den kommer ifrån. Så 14033-standarden berättar om vad är det för mätpunkt någonstans i botten, sensordata. Hur har du kopplat ihop dina miljöprestandatal med verkligheten då? Och den här är alldeles ny, så att den här kom ut 2019, så nästan ingen känner till den. Man kan nästan lära sig siffrorna så där då och då, men nästan ingen har läst den, ytterst få förstått den. Så vi är någonstans där att nu när man kommer till digitalisering, det är då man märker att vi saknar en sån arkitekturstandard då. 14065 förresten, det är också rätt viktigt, för den talar om snart kommer det någon att granska den data som inte bara granskar den för att den måste, utan för att den också kan det. För den här nya standarden 14065 som är släppt 2019 internationellt men kommer ut snart i svensk version också i Europa har tvingats acceptera den för resten av världen har gjort det. Då kommer det komma människor som vet någonting mycket mer än bara hur de liksom granskar siffror. De kommer veta någonting om klimat, de kommer veta någonting om biodiversitet och liknande. Så de här standarderna hänger ihop. Och de är bara ett exempel. Det kunde stå hållbarhet där uppe och så att det är ännu bredare men allt exakt lika då. Och 14033 var den, för den ser ut så här, jättebanalt. Någonstans här borta säger någon, vad är det för data jag ska ha in egentligen? Eller vad är det för data jag önskar mig? Och då börjar man se, vilken systemgräns ska du ha för den datan? Är det bara anläggningen, är det bara lastbilen, är det bara bensinmotorn? Alltså det finns massa nivå här uppe, du bestämmer nivå. Sen bryter du ner den till sina delar. Om det råkar vara livscykelperspektiv så ska du ha alla leverantörer. Okej, vilka parametrar vill jag ha där då? Det kanske är energiparametrar, det kanske är biodiversitet etc. Där definierar du upp det. Och sen slutligen, går jag ut och leta skalbankar i skogen? Eller ska jag kolla i tankarna hur det ser ut i diesel? Allt detta sker i verkligheten, man måste veta om det. Och så måste man också veta, ska jag åka utomlands för att få data eller ska jag hitta på den? Och om jag hittat på den, då kommer någon undra hur mycket visste jag när jag hittade på den då? Så det, hela det här paketet då, planering från jag vet vad jag vill ha, ner till mätdata, skitviktigt. Och här har alltså någon tänkt. Det började med att vi tänkte på Chalmers igång på 90-talet, så att framtiden kommer att finnas ännu högre miljökrav och efterfrågan. Och nu är vi där. Kul att vi var förberedda. Och det här är alltså hur man planerar upp det. Och sen är det allt man behöver göra då, det är att man liksom sätter upp ett sånt här informationssystem, säger BIST till exempel. Ett informationssystem som har den strukturen. Här hittar jag med mätdata. Här vet jag precis hur jag har hanterat den statistiskt. Här sätter jag ihop den till en parameter som kanske heter koldioxidekvivalent då. En koldioxidekvivalent har ingen någonsin sett i ett framräknat resultat.
eftersom det kan vara växthusgas av vilken slag som helst då, metan och allt det kan vara. Syntetiserar upp då till exempel mina leverantörskedjor till ett fullständigt aggregat som talar om någonting, biodiversitet och koldioxid, om det nu råkar vara det man vill ha. Och så går man ut och levererar det här underbara data som de vill ha. Så detta måste ju finnas i era standarder när ni talar om att ni måste byta data. Om ni inte har samsyn här borta i ytterändarna så är det lite rökt. Någon måste förstå miljöfrågan här ute. Och så måste det finnas en massa tänk och noggrannhet här inne för att få upp den igen. Så sätta sig in i det är viktigt. Och det här, det finns ju människor. Det här är ju då avkomplexifierat kan man säga. När det en gång i tiden var in här. Jag vill ha lite miljödata ute. Så jag kallar det epidetiskt vidare. Så då var det ju svårare. Men nu när vi vet att det här går att bryta ner till någonting konkret. Och så kollar man här uppe. Räckte det? Ja det gör det. Då skickar jag ut den för alla är nöjda. Men det räckte inte riktigt. Då får man köra en gång till tills man har fått en bättre då. Så den vanliga plan då checka. Fast klockan går fel håll. Bara för att vi vill ha en sån flödesin i standardiseringen då. Så det så ser standarden ut, skitviktig kan jag säga, speciellt för digitalisering. Vad man kan göra med den då, standardiserat ramverk för arkitektur och hållbarhetsdata, det är att man kan göra en certifieringsutveckling. Jag råkar sitta på enheten som heter certifieringsutveckling på RISE. Det är jättebra, så det här jobbar jag med sen någon gång i tiden när vi började med standardisera den. Och det första vi då kan certifiera, eller verifiera och sen certifiera, det är ju, är det här någons informationssystem så transparent att jag skulle kunna granska det. Jag kan gå in och kolla, är det transparent överhuvudtaget? Vet de vad de gör? Har de delat upp sitt system i bitar? Etc. ner till datakällan då. Kan jag hitta de bitarna? Kan jag inte det? Då kan jag inte granska data heller. Det fattar man ju egentligen. Det är bara att man kan gömma det ibland. Låtsas man kan granska data även om det inte är transparent underlag då. Alla vet hur det går till. Det är liksom det är lite magi plus kompetens kallas det. Och sen efter det, när man då kollat vad är transparent. Nu har jag gått till bortvården. Jag får stå här en stund och titta. Ja, och så kan man då här borta sen undersöka jag samma sak med själva datat och granska data. För jag vet att jag kan granska det, redan kolla. Det är redan säkrat. Då kan jag gå in och granska data och se om den är korrekt. Alltså sånt som de har sagt att den är. Och det här, så här långt skulle alla människor alltid vilja gå. När det gäller ekonomisystem, när det gäller miljödata, när det gäller exakt vilken data som helst. Så dit man vill kunna gå. Husbygge, kommer det hålla? Jag vill veta. Lite skruven då. Och sen det sista är att du kan jämföra två databitar också. Det är det som man verkligen vill uppnå ibland. Man vet att den ena transporten är bättre än den andra. Det ena bygget är bättre än den andra. Den ena entreprenören är bättre än den andra. Då. Så det här är nyckeln till att göra det. Och de här stegen som ni ser. Är det transparent? Är det korrekt? Är det dessutom jämförbart? Då? Jättebanalt på något vis. Men också ett litet kolumbägg kan man säga. Självklart skulle det vara så här. Ja, och det, egentligen är jag ju liksom rätt färdig med det då. Att vad man då får med det här, det är alltså gemensamma systeminterface på varje nivå, exempelvis statistiskt hanterad data, ja då kan man kolla, så är det här, liksom, då kan ni byta data, har man hämtat den från en lastbil eller en annan lastbil och liknande, då kan man, de här tre lastbilarna tillsammans då har samma uppdelning i sin statistikhanterade data. Det här transportsystemet mycket väl hänger ihop med ett annat transportsystem då, för de hanterar sin data likvärdigt på nästa nivå då. Stöder om och lär systemarkitektur. Systemen bör ju helst vara modulära så att inte alla behöver bygga fullständiga system. Det är ju vansinne. Oj, så det var ju inte alls meningen. Och så får man då verifierbar information. För det är egentligen det alla vill ha i slutet. Jag vill veta att det var rätt. Jag vill inte bara ha den magiska handen. Någon har sagt att det här duger. Utan jag verkligen vet att det är rätt och verifierat av någon som kan det här. Eller slippa verifiera för systemet är så himla bra byggt. Man verifierar systemet. Och då slipper man kanske verifiera data så ofta. That's it. Oh, sorry. Fel håll. Ni kan köra en repris på den. Ja, ja. Nej, jag behöver inte en repris. Så. Stort tack. Tack så mycket. Vi har fått höra väldigt, väldigt många. Det är inte slut än. Men vi ska ta en 20 minuters paus. Så vi är tillbaka 11.30. Varmt välkomna tillbaka. Och här fick vi se ytterligare ett exempel på hur datorer och digitalisering och teknik kan förändra i ett befintligt system och skapa stor förändring. Vi ska fortsätta prata om det med nästa talare. Du är välkommen upp här. Det är Jonas Lindholm. Jonas, han är Head of Digital Services Productivity Center of Expertise på Volvo Construction Equipment. Och ni hörde säkert Johan alldeles i inledningen prata om Odette. Som var då fordonsindustrins kraftsamling och flocklyft då, som skedde, var det 80-talet någon gång?
1980-talet. Och som fullständigt förändrade och skapade förutsättningar i den industrin. Så det ska bli kul att höra hur långt ni har kommit. Absolut. Välkommen hit. Tack. Först av allt vill jag tacka för att vi har möjligheten att komma hit som ett brand, en OEM till det här. Som alla vet så har också Volvo-gruppen signerat och committat to science-based target. Så att det är en del av vårt DNA att säkra hållbara transportsystem. Och det är liksom produktion av våra produkter, men även operationen av våra produkter. Så vi är definitivt med och vill bidra i det här. För ett antal år sedan så började vi ett samarbete. Vi började titta på hur kan vi vara med och skapa hållbara transportlösningar. Hur kan vi vara med och bidra i processen? Hur kan vi öka effektiviteten med den informationen, den datan vi har? Vi har drygt 1 miljon uppkopplade produkter. Och det är liksom bussar, maskiner och lastbilar. Och även motorer som vi implementerar i andra brands. Det räcker inte heller. För det finns andra brands. Vi tittar på hela flödet. Vi måste också hämta data från andra system, andra brands, andra standarder, fordonsstandarder. Det finns för lastbilsstandard, det finns för maskinstandard. Hämta in den här informationen. Det är också standarder. Helt vitalt för att vi ska kunna lyckas fram igenom. Vi behöver göra våra beräkningar. Vi har fantastisk presentation här innan om hur ska vi göra våra beräkningar för att kunna leverera ett mätvärde som betyder någonting likadant från en dag till en annan. Och alla förstår vad det är för någonting. Jag ska börja prata om någonting som vi börjar jobba med tillsammans med NCC. I samband med Västlänken i Göteborg. Vid centralstationen. Gigantiskt projekt. Flytta en väldig massa göteborgslera. Av olika kvalitet eller kontamineringsgrader helt enkelt. Vi var ett Triple Helix-projekt från att börja med. Vi började diskutera. Vad är det vi ska göra? Vi måste säkra att det här kan bli mer hållbart. Det är väldigt mycket massa lera som ska bort. Vilka pain points finns det egentligen? NCC öppnade upp, vi öppnade upp. Man tog också in sina underleverantörer. För det här måste vara någonting som gynnar alla. Vi diskuterade även med operatörerna, chaufförerna. För har vi ett system som ingen vill använda, då spelar det ingen roll. Alla måste vara med i detta. Och då har vi bara vinnare. Som sagt, vi tittade på en mängd olika saker. Vi har dålig, eller vi kan förbättra vår CO2-rapportering. Vi har mycket trafik i staden. Vi har dålig information, eller vi behöver säkra informationen om våra deponitransporter. Var har vi deponerat varje last, digitalisering och så vidare. Men vi sa, det här är väldigt mycket. Var börjar vi? Var fokuserar vi? Vi fokuserade på en sak till att börja med. Och det var fyllnadsgraden som vi började prata om här innan. Fyllnadsgraden på lastbilen. Se till att vi fyller den så mycket som möjligt. Då får vi ett bra utgångsläge. För vi kan läsa av hur mycket vi har. Det från maskinen så kan vi läsa av. Digitalt. Hur mycket vi lägger på. Sen är inte den kalibrerad och exakt. Men vi säkrar data sakta under processen. Då berättas också den här. Det här arean. Den här volymen ska alltid deponi A. För att den har kontamineringsgrad av en viss nivå. Återigen här behöver vi veta. Standardisera vilket materialtyp eller så att säga, vi ska ha i våra system för att det ska kunna visas upp. Informationen är ju helt digital. Allting sker cloudmässigt. Informationen går sedan också då som ett transport work order helt enkelt. In i systemet till lastbilen. Får också vart ska du åka? Hur mycket har du på din lastbil, på ditt släp?
kommer till din deponi, lastar av. Där finns också vågsystem kalibrerade. Vi hämtar upp den informationen. Vi skickar den till BIST. Vi får ett kvitto från BIST. Går in, vi har full logg. Alla i systemet, NCC, underleverantörerna, har information. Delar information i realtid om detta. Detta gör ju att vi har sett att vi ökar produktiviteten med 10-50%. Färre transporter ger minskat CO2-utsläpp och också minskad bränsleförbrukning. Självklart hänger ihop, som vi sa, det är ju beräknade värden. Det här är helt papperslöst. All information finns tillgänglig hela tiden. Finns det en dispyt mellan parterna kan man titta på vad som har hänt. Man kan justera om det så är. Man kanske har skrivit lite fel någonstans. Man uppdaterar det. Transparens. Självklart, överlast. Minskning av dessa straffavgifter. Sen har vi arbetsmiljön. Vi har ont om chaufförer. Vi har ont om operatörer. De ska ha ett bra arbetsklimat, arbetsmiljö. De behöver inte gå ut ur lastbilen, de behöver inte gå ut ur sina maskiner på arbetsplatsen som är en säkerhetsaspekt. Det här är digitalisering, informationen finns. Sedan är det så att ingen vill gå ut, det är kladdigt, lerigt. Om ni tittar på de här maskinerna och lastbilarna, det är mattor där inne. De är stolta över sin arbetsplats. Vi måste respektera dem för att vi också ska få fler av dessa att arbeta hos oss. Och stötta våran bransch. Samtidigt mindre tung trafik på väg. Och jag har lite siffror vad det innebär. De första 12 månaderna vi arbetade med det här så innebar det 1600 färre transporter. Inte 10, 1600 färre transporter. 32 000 liter diesel sparade vi. Och cirka 2 miljoner kronor i minskade administrationskostnader på ett arbete som egentligen inte tillför så mycket. Det kan digitaliseras. Det vi inte har med här. Delad information ger insikter för effektivare planering. Det här ger insikter av vilken produktionstakt vi har och vad vi klarar. Helt plötsligt kan underleverantörerna planera för nästa vecka och veckan efteråt. Där är de största vinsterna, skulle jag säga, i detta. Planering också mellan de olika projekten. Jag kan se vilken produktionstakt vi har. Vi kan fördela resurser emellan. Det är det vi behöver. Vi har ont om resurser. Vi måste nyttja våra resurser fullt ut. Vad tror vi om framtiden? Inte bara ut ett svenskt perspektiv, men ett globalt perspektiv så ser vi det är oerhört tryck. Kanske från lite olika perspektiv beroende på var du är på jorden, på vårt kära klot. Men hållbarhetskravet är såklart. Och framförallt inom byggprojekt och infrastruktur så ser vi ökat kravställning från uppdragsgivare, stat och kommun egentligen. Gör du någonting i Paris, du åker inte in med en dieselmaskin där, eller diesellastbil till exempel. Och effektivisering innebär inte bara ny teknik som jag sa, utan det är det som vi pratar om här. Vi måste effektivisera, men vi får också ny teknik. Vi kommer från tekniksidan lite då. Men ny teknik innebär att vi har helt enkelt cloudlösningar, molnlösningar. Vi har även nya elektriska maskiner, fordon med nya batterilösningar och vätgas. Allt det här behöver supportas. Det är ny teknik. Kanske lite nya utmaningar, men det skapar enorma möjligheter för oss alla. Hur kan vi lyckas? Det är samarbete. Vi måste skapa informationstransparensen. Ge oss lite guidance. Hur vi kan dela. Vi har inte råd. Ingen har råd att göra unika system för varje projekt. Vi måste ha ett sätt att dela. Vi är beredda att hjälpa till. För vi har signat de här avtalen.
Och vad som är viktigt tycker vi då, starta, börja smått som vi gjorde i det här projektet. Det andra kommer som ett pärlband efteråt. Det viktigaste är att vi gör det här tillsammans. Detta innebär också nya affärsmodeller. Vi säljer inte IT-system längre. Vi säljer tjänster när ni behöver det helt enkelt. Och återigen, vi jobbar kontinuerligt hela tiden nu för att komma närmare, för att stötta i informationskedjorna. Visa någonting här som vi håller på med nu, som vi lanserar i september här och egentligen globalt. Och det tycker jag då, innovationskraft för Sverige, hoppas jag blir innovationskraft från Sverige. Tänk om vi kan ta det vi har här och hjälpa till när vi bygger flygplatsen på andra sidan jordklotet. Med teknik och tanke från oss här. Tack. Tack. Tack så mycket. Och nu ska vi presentera nästa talare som är jag. Jag ska kort berätta om en studie som vi gjorde på Chalmers. Där det handlar just om det här med samordning av schaktmassor på olika sätt. Alltså logiken där är ju ganska enkel. Om man ska gräva en grop på ett ställe och det behövs schaktmassor för att göra en kulle på ett annat ställe, så är det väl en ganska bra om man kan koordinera de här två. Alltså det är en ganska enkel tanke som alla utanför byggbranschen tycker är helt självklar. Men så fort man pratar med proffs så inser man komplexiteten i det här. Så att vi drog igång ett litet projekt där vi studerade 6 stycken olika byggprojekt. Jag ska visa lite bilder strax på det där. Och vi tittade på, hade de kunnat samordnas för att de skedde samtidigt då? Det var ju också att de samordnades i tid. Så mätte vi hur mycket transportarbetet, det vill säga tonkilometrarna, minskade. Trafikarbetet, fordonskilometrarna, minskade eller ändrades. Vi tittade på transportkostnad och emissioner från transporterna. Och det första projektet, de första projekten var här då. Vi ser att här var det projekt här och vi hade materialflöde härifrån. 86 ton kördes till det projektet och sen 88 ton där uppifrån. Och sen var det ytterligare ett projekt uppe i hörnet där. Och sen ser man här då hur vi samordnade det där i projektet för att se okay, vilken potential fanns det då att ta massorna mellan de här projekten. För de hade ju olika huvudmän. Så att det var inte helt självklart det där. Och det vi såg här då, det första, det var att transportkostnaderna kunde sänkas med en fjärdedel ungefär. Fordonskilometrarna 36% av trafikarbetet. Och tonkilometrarna, nästan 30. Emissionerna ner 36%. Ganska mycket, bara på 2 små projekt. Nästa vi tittade på, där låg projekten lite närmare varandra som ni ser. Där var det också, det var en besparing, men den var betydligt mindre. På grund av att man sparade inte lika många kilometrar, såklart. Men den sista, herre min skapare. Här då, här lyckades vi koordinera. Det var alltså, vi pratade ganska många ton, ni ser hundratals ton. Och de låg också ganska långt ifrån varann. Men projekten låg nära, men deponierna låg långt ifrån varann. Här var det 80% besparing. 80%. Och det är ganska självklart att det här är en bra idé. Vi hade ju aktörer med oss i projektet som jobbade med just schaktning och schaktmassor och så vidare. Och alla de här byggföretagen. Alla borde ju ha älskat det här, eller hur? Men det hände ingenting efter detta projektet gjordes. Det hände ingenting alls. Jag har ännu inte sagt när det var. Men vad vi kom fram till, vi tittade vidare på det här. Det krävs en väldigt stark motor. Kanske en stor kund, kanske Trafikverket eller någon som säger nej, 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 stopp och belägg. Ni måste göra det här för vi ser att det är en bra idé. Men sen är det komplext med olika fraktioner och förorenade massor och allt sånt. Det vet ju alla här i rummet. Men sen kom vi också underför mig att stora projekt som typ Götatunneln och de här, där var det ju extremt mycket pengar i schaktmassorna. Så där hade man koll. Men sådana här små projekt, man ska bygga en rondell någonstans eller en villa som ska schaktas för och så vidare. Det var liksom inte värt besväret för det fanns inte verktygen att hitta det här med tinder för schaktmassor som detta var egentligen en försmak på då. Så att då brydde man sig inte. Då gjorde man som vanligt, körde till sin egen deponi till exempel. När tror ni att den här gjordes? Jag har inte sagt den. Gissa. 98 säger någon.
2006 säger Anna. 2017. Den är från 2003. Det är ett examensarbete på Chalmers. 20 år sedan snart. Då hade vi, och då fanns redan de här tankarna ute i branschen. Ett företag, Schakt i Väst i Göteborg, de hade en schaktmassebank, kallar de det, en webbsida där man kunde gå in och säga jag har schaktmassor, är det någon som vill ha dem? Men det hände ingenting. Men nu har vi ju kommit till någon nivå här med teknisk mognad. Att det, då var det ett tekniskt problem nämligen. Internet var liksom i sin linda då, men det är det inte längre. Så att det finns så mycket pengar att göra i det här också för alla inblandade. Så att det är ju bara att köra egentligen. Liten kort tillbakablick bara. Jag ska återigen släppa upp Anders Johan som ska få aktivera lite mer med en fråga via Mentimeter, eller hur? Först tänkte vi väl att vi skulle sammanfatta dagen. Jag tycker jag håller på med det här ganska länge, men jag är helt omtumlad. Man kom in med en kunskap i morse och den blev rätt så rejält påfylld av alla. Så att tusen tack för allt det här. Och som vi har varit inne på här med PO på slutet också, att jag tror att alla förstår att detta är inget IT-projekt. Jag tror det är en av de sakerna som har gjort att det har tagit tid. Att man har gjort det till ett IT-projekt. Detta är en kunskapsresa. Och därför tror jag också att det är viktigt att vi inte sitter och väntar. Vi är ett antal, Peter Sundgren, hörde på Fredrik Bergman här. Här gäller det att komma igång, och jag håller med Trafikverket. Ett steg i taget. Det finns inga big bangs. Men vi måste komma igång och träna tillsammans. För vi har inte tid att vänta. En anledning tror jag att vi inte har kommit igång. Det är att det har funnits en osäkerhet. Ni kommer ihåg alla de här plupparna som jag visade i olika färger. Vilken väg ska vi gå? Vad ska vi satsa på? Nu har vi ett stort ansvar med denna kunskapen i rummet. Att bestämma oss inför ett vägval. Ska vi fortsätta som vi gör idag? Eller ska vi, som många har sagt här innan, jobba ihop, som man sa på PEP. Så att Anders och jag, vi har gjort som Tina Nordström. Vi har förberett lite under presentationen här. Och som gamla ekonomer så gjorde vi ett T-konto. Den vänstra sidan som har beskrivits här av många är ju, alltså om vi fortsätter som idag eller inte tar ett beslut. Vad händer då? För det är ju en möjlighet. Du var det 92 eller 2003. Ja, man tog inget beslut, så det har fortsatt. Och den högra biten här med de möjligheter som öppnas om vi börjar jobba tillsammans är ju det som många av er har beskrivit idag. Vi kommer inte gå igenom dem i detalj. Jag tror ni känner igen dem från olika talare här. Så att precis som Kerstin beskrev här för 20 år sedan när e-handeln kom upp, så var det ett alternativ att låta 290 kommuner lösa uppgiften efter bästa förmåga var och en för sig. Nu har ni gjort ett fantastiskt arbete, så det finns mycket kunskap ifrån det arbetet hur man skulle kunna göra den här gången också. Och kanske ännu bättre förutsättningar, även om det är ännu mer komplext skulle jag vilja säga. Större, med all respekt för det ni har gjort. Men det här vägvalet nu som vi står inför, det är bråttom. Och vi kan inte vänta. Så att, jag vet inte om du vill tillägga något. Ja, nej, men jag skriver under på det du säger. Det är väl så att detta är inte en innovation som ska göras. Detta är en färdig tjänst som ska rullas ut. Vi behöver inte utreda, vi behöver rulla ut och skala upp det här. Det är då vi får den här både samhällsnyttan, affärsnyttan och inte minst miljönyttan. Så att det är ett win-win för alla om vi lyckas med det här. Så att jag skulle säga att vi behöver jobba både från den strategiska nivån och från den operativa och koppla dem till en process som alla förstår och känner att man är en del i en rörelse. Eller som Tommy säger, vi måste lyfta i flock. Mm. Annars kommer det inte här hända. Då kommer det bli en fortsatt fragmentisering och då tar vi inte hem de här vinsterna. Mm. Nej, men så är problemet. Och vi kommer att ha investerat så mycket pengar i alternativa lösningar. Återigen, vi var nere i Helsingborg i förra veckan på H22 och vi ser den här mängden med initiativ och investeringar som görs för att fånga det här och försöka lösa uppgifterna. Och det kommer bli jättejobbigt om vi kommer tillbaka om 3 år och säger nej, men det var ju det här med BIST eller vad vi nu väljer att jobba efter som vi skulle gjort. Nej, men vi har ju precis gjort det här ju.
Vi kan inte göra det. Vi som har ett ansvar och en kunskap här nu kring vad som är möjligt. Sen om det blir BIST eller något annat, men Rickard, vi har ju visat att det funkar inte bara i PowerPoint, utan flera har ju intygat här att det också funkar i verkligheten. Och det jobbet som görs i organisationen med ständig utveckling och förenkling, allt från QR-koder till nya möjligheter att mäta miljödata. Jag tycker det är fantastiskt och skulle verkligen vilja uppmuntra fler att joina gruppen där. För det är ett jättefint samarbete vi har. Men vi tänkte väl avsluta den här sessionen innan paneldebatten, ja, med en liten fråga. En fråga som, där vi vill engagera alla här, men också alla som är med på webben. Vi har en enkel mentifråga som lyder som så här. Tycker ni som har tagit del om den här hearingen idag att det finns ett behov av att kraftsamla inom branschen och myndigheterna för att ta ett beslut om en gemensam kommunikationsstandard? Ja eller nej? Så då använder man den lilla koden där uppe och så röstar man. Mm. Så ska vi se vad som händer. Det ska vara dynamiskt det här, sägs det. Jag leder rätt så länge. Ja. Hur många röstande har vi? 16. Ingen har sagt nej. Ja, där sker det i höger hörnet, ja. Det var kanske en retorisk fråga, men... Men vi ställde ju anonymt. Ja, eller hur? Man kan ju svara som man vill. Är det någon modig som vågar svara nej? Hur lång tid har man på sig? Rösta? 2 minuter eller vad har vi? Ja. Mm. Det ser ut som att vi har 40 som har röstat och alla har röstat på ja. Det var entydigt. Mm. Därmed har vi en början på en paneldebatt. Mm. Mm. Precis. Och tack Johan Anders. Mm. Tack så mycket. Ja. Vi kommer komma tillbaka. Ni kommer komma tillbaka sen. Vi ska nu bjuda upp några av våra tidigare talare till en liten paneldiskussion. Tommy Lenberg, vd för Byggherrarna. Kerstin Wissholmdahl, förbundsjurist, Sveriges kommuner och regioner. Katarina Elmsäter-Svärd, vd för Byggföretagen. Malin Holen, underhållsdirektör för Trafikverket. Och Anna Fredriksson, biträdande professor bygglogistik, Linköpings universitet. Så, välkomna hit och välkomna tillbaka. Och tack alla för fantastiska presentationer. Och även till alla, jag tycker vi kör en varm applåd till alla talarna. Som moderator är man lite orolig när det är 17-10 minuter som ligger uppradade så här att det ska dra över. Men det har vi faktiskt inte gjort. Fantastiskt bra jobbat allihop. Nu är det ju så att du inledde ju, Tommy, med det här med att lyfta i flock. Och det är en fin metafor. Någon måste vara den första som säger, hallå gubbar, nu drar vi. Vem är det då? Vi kan ju börja med, varför flyger fåglar i flock? Kan vi ställa sig frågan. Och det finns forskning på det där tydligen, att man flyger tydligen snabbare och med mindre energiåtgång om man flyger i flock. Så det kan då, det är väldigt, då, jag pratar ju om resurseffektivitet också, så att det är resurseffektivitet att flyga i flock. Vem var det som skulle börja lyfta, sa du? Ja. Ja. Nej, jag tror ju det att vi som beställare och det och i flera led, men det börjar ju någonstans med oss naturligtvis som byggherrerollen. Vi måste börja ställa krav, vi måste, tror jag också då, enhetliga krav, för det är liksom en förutsättning. Men inte bara ställa krav utan också en dialog om hur tar man emot de här kraven, vad är rimliga krav, vad gör
du med kraven och dina medlemmar, om vi ställer dem, hur för de det vidare? Och sen så kan man naturligtvis också fundera om vi går uppåt. Är det här någonting som myndigheter och staten ska ställa krav på? Det är de som vill att vi ska lämna in informationen. Då kanske de också kan hänvisa oss till att hur ska vi göra då? Tittar man på Skatteverket, vi gör ju inkomstdeklarationer. Där behöver man inte springa runt och leta data och annat, utan vi får ju till och med en färdigfylld inkomstdeklaration, för det sker digitalt. Så att det är väl också någonting att diskutera, kanske vem som tar lid i det här. Men vi har ett ansvar, definitivt. Ja, tack. Vi kommer att återkomma såklart. Men Kerstin, ni som, vad ska man säga? Ni har gjort det förr, ni har sett problemen. Vilka råd har du att ge till de som nu ska göra samma sak inom byggindustrin? Först ska jag konstatera att det är ju väldigt mycket som redan finns på plats. Mål och syfte är ju helt tydligt. Jag menar, vi vill alla samma sak. Det finns en branschstandard som dessutom fungerar, som är använd. Så att jag skulle nog vilja säga som så att hur kan man då få tågen att rulla? Och då är det kanske så att man måste, precis som du säger, några måste ställa kraven att använda den här standarden. Man behöver kanske inte gå så långt som till lagstiftning. Det behövde inte vi göra, utan enbart det att vi är tunga aktörer som ändå talar om att den här standarden finns, hur den ska användas och varför, så kan vi nå ut. Och det är ett ansvar både kanske för oss som beställare i offentlig sektor, men även för er som är inom bygg, logistikbranschen och så vidare, att nå ut med det här. För att det är en verksamhetsförändring och man måste stötta införandet. Man kanske ska ha lite pilotprojekt. Vi hade såna här i början där man visar hur man kan jobba. Vi har sett Stockholms stad som har kommit igång jättebra. Kanske fler sådana också för att öka kunskapen. Så jag tror att väldigt mycket finns på plats. Så det är nästan en fråga att hur kan vi få ut det mot medlemmar respektive motparter? Ja, jag reflekterar till när vi hörde inom återvinningsbranschen att man, det är krav på att köra det kontantlöst. Det är en sån här hygienfaktor liksom. Och det här borde ju bli en sån på något sätt någon gång. Men vi ska hoppa lite i här, för att det är så att sätter man kunden i rummet så lyssnar alla. Och Trafikverket är ju en väldigt, väldigt stor köpare av byggtjänster och olika. Hur resonerar ni när ni ställs inför att mognaden finns? Är det inte dags att ha det som ett hygienkrav? Men vi var ju inne på också i den presentationen som jag gjorde att vår ambition är ju att ställa krav på det här. Just för att vi realiserar ju mycket av vår samhällsnytta via våra kontrakt. Så är det viktiga krav, viktiga frågor som vi vill få implementerade, utförda inom ramen för kontrakten, så är det ju i kravbilden. Sen tror jag att vi liksom, jag tror att vi är många som måste kliva fram, men jag tror att kraven i våra kontrakt är helt avgörande. Men jag tänker också att du börjar och säger, vem ska kliva fram? Jag tror att vi ska kliva fram väldigt mycket allihopa, fast i våra olika roller. Vi på byggherresidan har en roll, och det där med att ställa krav är ju en otroligt central pusselbit i det. Men sen också tänker jag att följa hela kedjan. För det är ju ingen idé att ställa krav som ingen förstår. Ingen kan realisera. Och det blir spretigt liksom i nästa läge. Så jag tror jättemycket på att ta nästa steg. Precis som du var inne på. Fler piloter. Fler test. Börja köra projekt för projekt. Men utifrån en kravbild som vi liksom har i den här standarden. Tack Katarina. Jag skulle vilja höra ditt inspel på det här också. Vem ska vara den första fågeln som lyfter? Ja, du riktar ju frågan till oss gubbar tidigare. Men alltså, jag tänker så här. Vi pratar lite grann om en kunskapsresa också. Om vi bara tar ditt exempel med de här schaktmassorna och så har ingenting hänt. Om nu Trafikverket börjar ställa krav. Våra entreprenörer tar vid, tänker leverera med hjälp av bra maskiner som vi hörde från Volvo och annat här, så finns det en hake till.
det är ju oftast en markägare, en kommun. Och då är vi inne på SKR-delen där de i sitt perspektiv jobbar med mål och tänker att men trafik vill vi inte ha, det är ett elände att få till deponier. Och då är det kunskapsresan som vi alla måste bära på, som handlar om att nu har vi piloter som kan visa på att det här kan var och en använda i sin storytelling, i sitt miljö- och hållbarhetsarbete. För det gäller att få med alla. Det är samma sak med Boverk och Naturvårdsverk. De pratar inte samma språk heller, och då ställer det till det för en beställare eller för en utförare. Så frågan är ju, som Malin är inne på, hur kan vi var och en utifrån de roller vi har men ändå beskriva våran del i hela resan i slutändan? För det har jag själv tänkt på när jag lyssnat här idag. Vi gör många bra saker var och en, men vi skulle kunna bli än bättre på att beskriva vad det kan leda till i nästa steg för att få andra att ta vid. Och skulle vi göra testen här, om Malin kliver ett steg fram, då händer lite. Men om vi alla tar ett steg fram, då kommer det synas att vi gör ganska mycket. Så frågan, vem ska ta första steget? Jag tycker att det är logiskt med beställaren. Det kommer påverka och ställa krav på oss, men det kommer inte funka om vi inte gör det ihop med en fler än vi som står här till exempel. Nej, och en aspekt av det här, det var ju Tom inne på också, det är ju rapporteringskrav. Olika myndigheter ställer krav. Och det är ju det kan vara en driver då, till att man faktiskt måste städa upp lite grann för att det läggs mycket tid. Men den andra är ju den rent affärsmässiga och effektivitetsmässiga. Mm. Jag tänkte bolla till Anna lite grann. Men när jag bollar över till henne, de där rapporteringskraven, vi måste ju få våra myndigheter att också börja synka precis med varandra, för annars blir det ett elände. Håller med. Ja, nu kan vi gå hem. Det affärsmässiga menar du? Ja, alltså jag ser två perspektiv här. Dels har vi det alltså man måste följa regler och man måste rapportera, och det ställs nya krav på koldioxidrapportering och så vidare. Men sen har du också det rent effektiviseringsjobbet som gör att man faktiskt sparar ganska mycket pengar. Ja, och som jag ser det så här, det börjar vi ställa krav på att få in den här datan, så kan den datan användas till så mycket mer än just rapporteringen. Det är ju, den här datan går ju att återanvända för att förstå hur vi kan effektivisera. Och det är ju det som Fredrik till exempel visade väldigt mycket på från Stockholms stads exempel, är att man kan minska antalet transporter och man kan öka cirkulariteten. Och ökar man cirkulariteten så är det ju också, alltså, lyckas du kombinera de två så använder du ju material som har använts en gång till, som också dessutom har åkt en kortare sträcka. Det vill säga att det blir både billigare och miljövänligare. Samtidigt så jag ser bara win-win-möjligheter med att börja samla in den här datan. Men som man är inne på här, det får inte driva administration. Och det är därför det är så viktigt att man använder samma grunddata, det vill säga att vi har en standard för grunddatan vi samlar in. Sen kan man visa upp den på olika sätt i olika system. Det är lite strunt samma liksom. Det handlar bara om ett interface. Men att man har samma data i grunden för alla kalkyleringar, det är jätteviktigt. Vi kom in på, Raul berättade tidigare om det här med standarder. För egentligen att strukturera hur man samlar in data, hur man validerar den och sådär. Är det någonting, du får behålla micken lite grann Anna. Är det någonting inom forskningen ni ser att den här branschen har att lära av andra branscher? Just inom det? Ja, eller alltså, nu finns ju BIST och det har funnits i många år. Problemet är ju lite som vi alla säger här, att få fågeln eller flocken att börja flyga, att få det att börja användas, att få till datan. Och vi pratade hygienfaktorer tidigare. Vi kan ju se att man har senaste åren börjat använda sig mer och mer det som kallas bygglogistiklösningar. Det vill säga att man har någon form av koordineringsansvar hos en part i större projekt. Och där, för att få till den koordineringen, då måste man ha ett planeringssystem. Och det där systemet samlar in data. Och den datan kan vi dra nytta av i rapporteringssyfte. Vi kan dra nytta av den i planeringssyfte. Så genom att ställa krav på att vi måste ha en bygglogistiklösning, så får vi in systemet och vi får in datan. Och helt plötsligt så kan vi börja dra nytta av den datan till mer än just bara uppföljningen. För uppföljningen för mig, det är liksom,
det är det tråkiga. Jag är ledsen då. Men det är det tråkiga, det roliga är ju vad för vinster kan vi göra av att använda den här datan vi ändå samlar in. Tommy, vi får skicka micken vidare. Nej, men vi måste också säga det, när vi pratar väldigt mycket om BIS, vi pratar mycket om uppföljning och annat, men sen det finns ju mer områden där vi faktiskt har standarder som vi vet. Jag tänker på BIM, som kanske är mer så att säga för utformning och annat, men som också ska följa med BIM-modellen, och där finns det ju också en standard. Alltså det finns ju riktlinjer, öppna riktlinjer för BIM, och det finns också där en portal, så det är väl också någonting att föra med. Nu har det varit mycket fokus på BIS och på transporter och annat, men det är ju i BIM som vi kan också hantera sen, så att säga, när vi utformar och designar olika objekt och även har med i förvaltning i den här modellen. Så det är viktigt att säga. Malin hade begärt och sen Kerstin. Ja. Nej, men jag hänger på lite där du slutade ha i förvaltningen också. Både BIM och den här standarden. När vi lyckas få till så bra standarder och också överföringsprotokoll som är sömlösa, då kan vi ju använda dem genom hela vårt tekniska system eller genom hela livscykeln. Och det där tror jag också är jätteviktigt att ha med sig. För jag kan ju se under den resan vi har haft kring BIM, där vi har pratat otroligt mycket om BIM i byggnation. Och det har varit en jättestor nytta där. Men någonstans är det ju först när vi får till den där överföringen genom hela livscykeln som hela frågan växer. Och verkligen har extremt stor potential. Så att jag tänker att det är det som är det svåra och lätta med digitalisering. Att den kräver att du tänker större. Ett papper kan du hantera isolerat. Ett avgränsat system kan du hantera isolerat. Men ska du gå via digitalisering och automatisering, då måste du tänka större. Och då måste vi jobba tillsammans på ett helt annat sätt. Men hela tiden företräda vår roll i pusslet. Så jag tror inte lösningen är att säga vem är ansvarig för pusslet. Utan vi har fortfarande våra respektive roller. Men vi måste se att det hänger ihop. Och jobba på ett helt annat sätt. Tack. Kerstin. Ja, det finns ju två aspekter på det här. Vikten av att ställa krav är ju jätteviktigt, att ställa krav i upphandlingar. Men då bygger det också på två andra saker, och det ena är ju att den här standarden som vi vet finns och fungerar, den också blir brett implementerad. För nästa steg, det andra viktiga, är ju att om vi ställer krav från offentlig sektor, och vi har hjälpt till hur man kan ställa krav när det gäller e-handel och inköpsprocessen. Ställer man de kraven så är man väldigt rädd att man inte får några anbud. Så det betyder att leverantörerna måste känna sig trygga i att klarar jag av det här? De kan tycka att det här är jättebra också. Har jag en systemlösning som klarar av det? Och då hamnar vi tillbaka till att det måste finnas systemlösningar. Och jag kanske ni som byggherrar och andra också måste tala om. Nå ut med att det här är på gång. Och att de vågar lämna anbud. Och det är där vi kommer in på den här samverkan som är så viktig. Hur kan vi då samverka för att både kravställningarna kommer att finnas och kan formuleras på enhetliga sätt. Men också att man kan stötta de företagen som ytterst ska verkställa det här inom bygg och logistik. Tommy, du fick en fråga. Ja, får jag ta det? Nej, men alltså, vi var inne på det tidigare. Och det är också för att du måste fundera på också mycket. Vad är det för typ av krav vi ställer som beställare? Och jag är inte säker på att vi ska ställa krav på BIS. Utan vi ska ställa krav på det som den informationen som vi behöver, där BIS är ett sätt att leverera den. Så det tycker jag är viktigt, för att risken är annars, liksom, det får inte bli som så. För jag vill se branschen, och jag sa det inledningsvis. Det här var så härligt tycker jag, för att det var 3 år sedan innan det var en reporter som ringde när den här lagen skulle komma nu då. Då var det frågan, vad tänker ni byggherrar göra åt det? Hur ska det här rapporteras in? Ja, men så kraven kommer ju vara att en byggnad måste åtföljas av en klimatdeklaration. Så det är ju någonting som jag kanske förväntar mig att branschen funderar på, att Trebus devisar till att kunna leverera nu tillsammans med ett hus. Och sen så upptäckte jag, ja men det har man ju gjort. Då är jag så glad. Ja, men det funkar ju. Här kom det ett erbjudande, och nu är det att vi begriper detta, men liksom använd det då och se till liksom att vi ställer krav. För nu kan vi få den här informationen. Men frågan är om vi kan ställa kraven på hur man gör, eller vad är det för information vi vill ha. För att någonstans det handlar också en upphandling om att vi ska ju premiera de som verkligen gör det här, som kan det här och som levererar detta. Och avslutningsvis, vi pratar om sån konkurrens.
Jag ser ju också, det kräver ju transparens. Och vi har ju som sagt, tänder man ljuset så är det en del troll som försvinner. Och vi har kanske lite för mycket troll. Och då är det svårt för oss att veta vem är det som är seriös och som vi verkligen ska premiera. Och vilka är det som kanske inte riktigt de lovar runt men håller tunt. Så jag tror på något vis, troll tål inte ljus. Och just tror jag liksom det här med att tänd ljuset, mer transparenta. Och sen får vi se hur vi kan utvecklas tillsammans. Tack. Anna? Ja, jag håller med dig till stora delar, Tommy, men inte fullt ut. För att jag tror att ställer du krav på information i den här branschen, då får du en pdf. Och själv är jag ganska allergisk mot pdf-er. Excel har vi pratat ner väldigt mycket idag, men Excel är 7 gånger bättre än en pdf. För Excel kan åtminstone plocka ut lite data ur, en pdf är död. Så jag tror för att få igång branschen och få igång digitaliseringen så måste man ställa krav på vilken data man ska samla in och inte bara att vi ska ha den här informationen. För då är det risk. Men sen när vi har fått fart på det, då tror jag att du kan börja göra det du vill. Jag är lite nyfiken, Kattis, du nämnde ju ID06. Och ID06 blev ju av. På något sätt, någon gick först och här ser vi en stor nytta. Hur funkar ID06? Och går det att jämföra med det vi försöker göra nu? Jo, men på sätt och vis så gör det ju faktiskt det. Men då var det ju vi själva i liksom dåvarande Sveriges byggindustrier som ägde det. Men skulle det liksom få fart? Det var första frågan. Ja, men då var vi första frågan. Mm. Men om det verkligen skulle få genomslag så har vi ju jobbat hårt för att bredda ägandet till fler aktörer. Mm. Som byggherrar och fastighetsägare och transportföretagen och så vidare. Jag är ju snarare i nästa steg. Ska vi lyckas ännu mer så skulle jag ju vilja ha staten in som delägare i det här också. Mm. Just för att koppla på behovet av myndigheter och alltihopa. Och jag ser ju det mera som ett verktyg där man ser värdet av den funktion. Det är ju inte längre bara någonting digitalt utan det är verkligen kopplingsboxar på och så vidare. Och det vi behöver det är ju snarare infrastrukturen. Och infrastrukturen, det som Tommy pratar om, där kan ju BIST vara en del av det. Eller vara infrastrukturen utan att vi för den skull tappar innovation, utvecklingspotential, affärsmöjligheter att hitta bra tjänster kopplat. Men då är vi tillbaka till det som jag alltid har tyckt är skittråkigt. Jag har fått bli omvänd. Jag ber om ursäkt till RISE och till de som jobbar med standardiseringar. Vi klarar oss inte utan standardiseringar. Det är liksom bara där vi är. Jag skulle vilja gå tillbaka till Malin. Ni har ju tagit ett inriktningsbeslut. Jag vet inte hur hårt det är på skalan. Om det är, man kan tänka sig att det finns rekommendationer, inriktning, det ska vara vår målsättning och så vidare. När blir det ett absolut krav, tror du? Att inte acceptera anbud som inte innehåller någon form av standardlösning. Men jag tänker att det är otroligt viktigt att vi har en standardöverföring för att vi ska få fart på det. Det tycker jag, jag som jobbar i förvaltningen kan se det kopplat till BIM. Om inte den där standardflödet kopplat till informationen finns, då hakar den upp sig kopplat till olika delar i livscykeln. Om det så är PDF eller Excel. Men att överföra data på standardprotokoll, det är helt avgörande om man ska få någon fart. Och det tycker jag är en viktig standardfråga. Sen tänker jag att inriktningsbeslut eller inte, men vår ambition är ju verkligen att ta de här ytterligare stegen. Och det stod ett datum på min presentation och där tänker vi oss att nej men vi siktar in oss på 2024. Och då kan man säga 100%, 90% och så vidare. Men jag vet inte. Jag tänker att vi får väl förflytta oss i flock bäst det går. Men vår ambition är ju att ta tydliga steg mot 2024 för att vi tror att vi inte kan komma vidare tillsammans. Vi vet inte hur långt vi har kommit annars. Om vi inte kan rapportera, om vi inte kan sammanställa, om vi inte kan aggregera data, om vi inte kan dra slutsatser. Hur ska vi någon gång kunna säga, jo vi kom härifrån, vi har kommit så här långt. Det kan vi inte utan det. Så att jag tänker att någonstans där, 2024 är ett viktigt år. Vi ser ju en S-kurva framför oss. Alltså man går från ingenting och sen växer det väldigt fort och sen blir det någon form av mättnad. Och så händer det inte så mycket mer för att sen har man nått det nya tillståndet så att säga. Alla sådana här S-kurvor behöver någon form av startmotor.
För i början är det väldigt dyrt. Jag har satt upp en robotgräsklippare hemma. Det var skitmycket jobb med det där. Och den kostar jättemycket. Men nu är jag jättenöjd att jag har den. Att jag har byggt den här plattformen och infrastrukturen. Är det en av anledningarna, två frågor egentligen. Är det en av anledningarna till att inte har det på plats än? Är det att det är för stora startmotorer som krävs? Och i så fall, var hittar vi dem? Finns de i form av att man kan få hjälp med sin finansiering för att göra konverteringen som aktör? Om en stor stark kund säger att vi vill ha detta, vi är beredda på sålla 10% premium för att få det här till stånd denna gången. Inte som vi har med oss i liksom tankevärlden nu, men jag tänker att den där typen av frågeställningar finns ju hela tiden, tänker jag. Men jag tänker också att det är att förflytta ett system tillsammans där det bygger där det är olika delar i det där. Och jag tänker att någonstans när man gör upphandlingar så talar man om sitt pris. Och vi vet ju, det är ju en svårighet i det. Det kunde vi lägga hela eftermiddagen på, så det ska vi inte göra. Men det ligger ju även i samspelet där emellan den som handlar upp någonting och den som utför någonting. Att även klara av att driva innovation. Men det finns inte med någon idé om att vi ska lägga x kronor per upphandling i den frågan. Nej, inte idag. Nej. Anna? Jag tror också att i den här branschen som är en projektbransch där man gör nya projekt hela tiden, så är det att ha en konsistens från beställarhåll där man kräver samma sak i alla projekt. För då blir det ju värt att göra den investeringen i det första projektet som sen kommer betala sig i projekt 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och problemet idag är ju det att man kräver olika saker i olika projekt. Och det är därför det är så viktigt det här som ni säger här, att ni går ut och kräver det samtidigt från alla håll. För det är ju då det kommer löna sig att göra investeringen. Och har man väl gjort investeringen, har man väl tagit kostnaden, då kommer du ju ha vinsterna i tiden. För det var ju, om du tar din robot och gräsklippare, du gjorde en investering i kostnader, men dina vinster är tid, eller hur? Ja. Och det är det som också är väldigt svårt att förklara i byggbranschen, är att kostnad är en sak, tid är en annan. Tid innebär besparing. Det vill säga att det är pengar du aldrig lägger ut sen. Men problemet är att det här är vid två olika tidpunkter. Tack. Tommy och sen Kattis och sen Kerstin. Nej, men jag tyckte det var så bra det du sa här. Att vi måste få ihop det här. Att det här är inte enstaka projekt som vi ser, utan det sitter faktiskt ihop. Det här är, och då någonstans så tror jag också det här att det finns andra standarder också. Jag var med och tog fram en standard som heter 44001 som heter affärsrelationer i samverkan. Vi pratar väldigt mycket om samverkan, men samverkan, det är faktiskt en konst det också. Och det är inte alla som kan samverka. Det är inte alla som är beredda att samverka, som har system och en kultur och annat och en affärsmodell som stödjer samverkan. Men här är det så tydligt, tycker jag, att här har vi ju en gemensam målbild. För jag tror vi är vinnare allihopa på att gå in liksom och jobba effektivare. Det är liksom det är win-win. Och då gäller det också på något vis att se, ja, hur ska vi bidra i det här? Och hur ska jag se till att det inte bara är så att säga mina särintressen som blir, utan det handlar ju liksom, samverkan handlar ju att man ska ju ge lika mycket som man tar. Annars så är det inte samverkan. Då är det någonting annat liksom, så man har ett ansvar för att komma fram. Och då får man ju liksom titta på någonstans. Det är där vi tar vinsten. Det är inte per timme som vi får ut det här, så att säga, för varje som vi går in, utan vi har en vision och kommer vi dit, ja, då kommer vi liksom att få tillbaka den här investeringen och arbetet. Så det där tror jag man behöver titta lite grann på också. Vad menar vi med de här olika sakerna när vi svänger oss med olika begrepp och sånt här, så att vi liksom förstår att allting har ett pris. Kattis. Nej, men jag kan inte låta bli att dra paralleller till vårt arbete som bransch och hela liksom, gemensamt i sektorn kring sund konkurrens. Där har ju vi identifierat att det är något som är efterfrågat. Det vi tänker att vi ska göra är ändå rätt begripligt. Det är en förutsättning för att det ska funka. Det bygger egentligen på tre pelare. Kunskap och kompetens, regelefterlevnad och ansvarstagande. I den här frågan så känner jag att jo, men rätt många har nog börjat säga att det här är efterfrågat. Men alla har nog inte riktigt begripit. Vilket innebär att frågan kvarstår, hur kan vi förmedla vinster och vinningar av sånt som redan har vunnits för att göra det begripligt? Det tror jag är en viktig faktor. Därför då kommer det också funka. Och jag ser den här bilden framför mig med den här fågelskocken som lyfter som ett sammelsurium. Alltså idealbilden ska ju snarare vara den fina V-formationen. För det där kommer ju vem som helst att ramla ner. Det är ett virvar från början. Men liksom, och då tror jag lite grann det du är inne på.
och Malin också. Vi börjar i en mindre skala även om det har pågått. Men vi måste ställa oss frågan, hur sprider vi kunskapen och informationen? För då kanske det inte blir så mycket fråga om pris. Vem ska investera? För här finns det så mycket belägg för att man vinner så mycket annat som är fördelat. Kerstin? Det du sa sist är väldigt bra, för att det här att nå ut med kunskap är viktigt. Vad är det för win-win-situation? Ja, med all respekt för att ni kanske har olika standarder och olika sätt att jobba i er bransch gentemot hos oss, men i mitt arbete så har det varit en framgångsfaktor att ha en standard. Därför att om leverantör till en kommun skulle rapportera in sin information på ett sätt, och sen kommer det 290 andra kommuner och alla myndigheter och alla regioner, så att informationen är densamma, att man har en standard, har varit lite avgörande. Och det är därför det kanske är viktigt att stämma i bäcken lite tidigt innan det blir mycket kommersiella lösningar. Att man ska gå in på olika webbplatser och rapportera in och så. Så jag tror att en standard är viktigt. Och det behöver inte betyda att man hämmar innovation och utveckling av lösningar. För att det konkurrerar man på för att de kan vara olika bra. Men jag tror att definitionen av vilken information som ska in och att man kan göra det lite kostnadseffektivt och inte bara köpa olika lösningar beroende på, det tror jag är lite avgörande. Tack. Och nu är det en extremt snabb fråga till var och en, för paneltiden börjar till slut. Vem ska äga det här? Äga helhetslösningen. Vem ska, som ID06, du säger att det krävdes ett konsortium nu för att äga ID06. Vem kommer att känna att det här är min baby? Det är jag som måste se till så att den här standarden eller det här ramverket utvecklas, lever vidare, kanske kommuniceras till andra länder för att få en ytterligare större spridning. Vem kommer att se det här som sin? Anna får börja. Eftersom jag är neutral och jag inte kommer ifråga för att äga någonting här som akademi, så skulle jag säga att det borde vara ett gemensamt ägande mellan byggherrarna och byggföretagen. Och med, ja, för att det är de två som kan driva förändringen och det är de två som kan se till. Det är lite som Swish. Ja. Det är bara att pynta in och acceptera. Som när mina barn vill ha pengar. Nej, men jag tror väl också det. Vi har ju exempel. Förut, som sagt, i 06, där var det ni som började dra, där lyfte ni först, men nu är vi med allihopa och har det där tillsammans. Tittar vi på Beast så är ju det där också ett initiativ mellan, börjar vi i leverantörsleden naturligtvis, men även där nu så ser vi till att det kommer in också byggherrar och beställarrepresentanter i det arbetet. Och det är vi samma med BIM, och inom BIM Alliance så är det ju också så att säga representanter från sektorn. Så det är väl bara sen att fundera lite grann, hur skalar vi upp det där? Hur lyfter vi det liksom till branschnivå och börja kravställa på det och utbilda i det och avsätta resurser för att liksom få till det här gemensamma lyftet. Så att företag måste känna sig trygga, tror jag, i de här delarna. Är man otrygg så vill man gärna safea med det som man känner att man kan och har gjort sedan tidigare. Ja, svarar du? Det är svårt för mig eftersom det är nya aktörer just nu som det aktuella. Och jag tror att det kanske ingen egentligen som äger det. Det finns en räls, så att säga. Nu ska rälsen gå med tåg på. Och då är det ni olika aktörer som är så otroligt viktiga. Och både på kravställarsidan, men också ni som då ska få ut det här, att det här är bra till medlemmarna så att de vågar svara ja på upphandlingar och att de vågar satsa helt enkelt, att det är en win-win-situation. Så att jag tror den här samverkan på olika sätt beroende på vilken roll man har är väldigt viktig. Men någon äger och underhållsansvaret på rälsen, eller hur, Malin? Vad säger du? Det är en radioövergång till dig. Nej, men jag tänker, om jag bortser från underhållsansvaret på rälsen just så här, så tänker jag att just det här som jag tycker exemplet BIM Alliance, den tycker jag är väldigt bra. Det är ett antal grundfundament utifrån vad vi spelar för roller i vardagen. Och jag tänker att det är krokarm i det. Det är inte vem någon, och det är absolut inte någon annan, för den finns ju inte här. Så att jag tänker att det är ju krokarm på det sättet som du beskriver och ta de stegen för att komma vidare. Ja. Kattis, du har också sista ordet. Ja, jag gillar ju infrastruktur. Mm. Och när man kan få ut funktionen och se värdet utav det. Och jag menar, som Tom är inne på, där vi lyckas bäst är ju där vi gör armkrok ihop. Sen är det inte alltid enklast att vara ägare, typ ens en gång av ID06, så är det. Men livet ska väl inte vara enkelt.
Men nu försvann Anna. Anna var tvungen att dra. Jag skulle peka på dig just. Passa tågtid. Hej då, nej, men absolut, det ligger ju i branschen, absolut, så är det. Och om det nu ska vara exakt beast eller inte, det låter jag faktiskt vara osagt. Men det är ett verktyg för en funktion som vi saknar, helt klart. Och det är den som finns. Och någonstans måste vi börja. Därför att det är efterfrågat. Vi ska göra det begripligt. Då kommer det också funka. Tack så mycket. Och en varm applåd till panelen. Jag ska strax lämna över ordet här till Tommy. Ska få stå kvar. Johan och Anders kommer upp på scen. Men jag vill citera Fredrik Bergman en sista gång. Funkar verkligheten? Inte särskilt svårt. Och det tänker jag sammanfatta ganska mycket. Så varsågoda. Vi kanske först ska bara säga att vi äger inga aktier i den här, det vi förespråkar, men att vi har en del idéer om hur man ska kunna ta det här vidare. Och har vi för bilder här nu? Jag ska gå åt sidan lite grann. Ska vi börja med den här Menti-frågan? Kan vi göra? Ja. Vi har en Menti-fråga som är nummer två, en uppföljning kan man säga. Där kommer tvåan, ja. Och det är lite grann en repris på det som vi precis har hört här från panelen. Och nu ställer vi även frågan till de som är med på webben. Vem tycker du är det som ska ta ansvar för ett strategiskt beslut om en gemensam kommunikationsstandard för branschen? Varsågoda och svara. Annan måste spesa det i chatten. Ja, precis. Så tycker man att det saknas ett bra alternativ, då skriver man det själv. Sitter jag vägen? Det ska bli intressant att se och annan kan för någonting. Det var lite mer om jag trodde. Och Anna. Kan vi se, va? Eller hur? Annan var väl ett panelen för. Gemensamt, ja. Ja, det är nog det. Ja, men vi ser ju ändå betydelsen utav att det är någon som tar ledarskap, att det är någon som definierar och säger att det är den här standarden som ska användas från ax till limpa. Att du ska få det här att hända. Så att det är ändå en indikation på att vi har ett antal behovsägare och att detta måste ske på initiativ både från regeringen men också från branschen tillsammans med de som är leverantörer utav tjänster. Ska vi stanna där, tycker ni? Har vi 25. Ja. Byggarna ligger också. Har vi något bra till där? Hur känns det, Tommy? Det känns bra. Ja, det känns bra. Ja. Det är Acka. Vi har några. Jag tänkte bara nämna någon liten grej. Jag tänkte kommentera det som du sa. Jag tror också det är väldigt viktigt att det inte bara är de som är här i rummet utan att det också är staten eller vad man ska kalla det. För vi ser så mycket regeringsuppdrag som går ut nu till olika typer av myndigheter. Upphandlingsmyndigheten, vad heter de, Boverket och alltihopa. Va? Och det hjälper inte då, som jag visade i min bild, att man liksom är ensen, att inte alla är med. Och vi känner också ganska ofta att den detaljeringsnivån som man kanske behöver beskriva det på, både utifrån ett format och kanske inte minst process och innehåll och metod och allting det här, Det kan inte de och det kan man inte förvänta sig. Utan här krävs det verkligen ett samarbete då mellan de som lagstiftar eller kravställer och de som är lite mer ute i verkligheten. För att annars så kommer man att sitta och tolka och klä sig i huvudet och fundera hur var det egentligen där var tänkt. Men där kommer ju våran roll. Absolut. Ja. Men jag uppfattar i alla fall
att branschen ibland ser att det kommer ut direktiv som man inte riktigt förstår och som är för breda. Den andra grejen också, Rickard, för att bäsa bis lite grann, det löser inte alls. Det är som simsalabim, det löser inte heller allt. Men det här med tillstånd och klassificering, vi pratar mycket om avfallshantering och sånt, det får hanteras i andra forum. Utan återigen så är BIS ganska simpelt, att vi bara kommunicerar information på ett enhetligt sätt istället för med papper och penna, för att få mer tid över till annat, höja kvalitet, rapportera i realtid. Så det är liksom inte miracle på det sättet. Vi måste vara medvetna om det, så förväntningarna är på rätt nivå. Precis. Tack Johan. Vi har några avslutande bilder bara för att försöka knyta ihop säcken. Det vill säga att alla här idag har vi känt att vi måste börja någonstans att tänka lite grann utanför boxen. Och brukar beskriva det som vi ibland pratar om, systemperspektivet. Alltså, tänk stort, agera i det lilla, men vi måste agera tillsammans. Och det måste vi göra på olika nivåer, både på strategisk nivå och på operativ nivå. För vi har lite grann en tendens utav att vi jobbar i silosar på både hög nivå och på operativ nivå. Så att vi måste liksom lite grann blicka utanför boxen och känna att vi förstår våran roll i någon form av färdplan. Det är, kan man säga, en av de här slutsatserna, inte minst jag känner här idag, att vi måste liksom ta ett steg efter någon form av masterplan. Man skulle kunna säga att det här är kanske en symbol för en lösning på det vi letar efter. Alltså en sammanhållen, komplett lösning där vi då både fångar det som vi har hört om här idag, single face to industry, eller det som nu EU ställer krav på och Sverige har tagit i hand på att jobba i, den så kallade Tallinn-deklarationen om att leverera data till ett ställe, inte tre eller fyra olika brevlådor. Symboliskt kan man säga att det här är en början på en kraftsamling. Vi har ett antal behovsägare. Vi har en lösning och en standard som är, kan man säga, ett instrument att jobba med. Vi har också en erfarenhet utifrån det som Sveriges kommuner och regioner har gjort på 90-talet. Vi behöver inte uppfinna något nytt hjul. Vi vet att det krävs organisationsförmåga. Det som Sverige brukar vara duktiga på, det är vår paradgren i Sverige, att organisera och rulla ut saker och ting. Så jag gör så här att jag tar fram de här aktörerna som vi känner är några av de viktigaste behovsägarna. Jag tror att ni känner också att det är de här som behöver jobba tillsammans. Sen har vi någonting som heter den här magiska kvadranten, och det är också någonting som vi också känner att den osynliga handen kommer inte lösa det här åt oss, utan vi måste liksom jobba med handpåläggning, vi måste jobba med det här på ett aktivt sätt, och det finns ett etablerat sätt att beskriva ett instrument som kallas Unified Communication as a Service. Och här finns det ett par intressanta axlar. Den lodrätta axeln, det är förmågan att verkställa. Jag skulle också lägga till förmågan att kravställa, inte minst viktigt. Sen har vi den andra axeln, det här hur förmågan i den här kommunikationsstandarden eller lösningen är att hålla samman en vision, en komplett vision, alltså en integrerad process. Och då har vi det som vi har idag. Det är ELSA och byggbranschens elektroniska affärsstandard. Det är där vi har ett single face to industry som vi måste erbjuda branschen för att göra det här enkelt. Vi försöker använda oss av ett begrepp, synka mera, just för att vi behöver koppla det strategiska till det operativa. Vi behöver bli bättre att gå i takt, ha en gemensam färdplan. Med det stannar vi där och hoppas ni haft en bra dag, att ni har lärt er lite grann om den här väldigt komplexa frågan. Följ oss gärna på lindholmen.se och byggherrarna, och vi kommer även presentera uppföljning på LinkedIn. Så återigen, tack för idag.